Nyhetsmorgon presenteras i samarbete med Stryktipset, en lördagsklassiker sedan 1934. Adidas, you got this. God morgon på er, varmt välkomna ska ni vara till fotbollsmorgon tisdag, avsnitt 459, och det är välbekanta ansikten och kända röster i studion. Jag heter Jesper Hoffman, jag har Fabian Processorn Ahlstrand bredvid mig och även Robin Berglund. Hur är läget, Robin? Jo, men bra fan. Ja. Det ska bli, jag slängde ett getöga på körschemat och det ska bli en fröjd för imorgon där. Verkligen. Så det ska bli skitkul. Ja, och vi har ju faktiskt en gäst med oss redan från början. För det är ju som så att efter fotboll så kommer Robinson för oss här i fotbollsmorgon. Och nu har vi äntligen fått hit vår första deltagare för säsongen. Fler ska det bli. Det är ingen mindre än han med kepsen, han med respekt för mörkret och den enda med fotboll med sig som personlig sak. Vi säger varmt välkommen till Degerfors-reporten och radioprofilen Gustav Jakobsen. Ja, Jakobsson, tack. Jakobsson! Ja, tack så mycket. Då har någon skrivit fel här i schemat. Ja. Du är ju bara Robinson Gustav för mig, så jag hade ju faktiskt inte koll på efternamnet. Ja, nej, det är ju oväsentligt. Ja, verkligen. Det var ju inte grubbla över. Kepsen är med också. Ja, precis. Jag frågade innan om jag fick ha keps. Jag hoppas det var okej. Jag hänvisar till mitt begynnande håravfall, så att det är... Och sen är ju liksom... Du hade ju keps på dig där mycket där nere också. Så. Ja, verkligen. Det var. Och det var jag glad över. Det var ju en av deltagarna som man fick ju så här packlista. Och då stod ju valfri huvudbonad. Och då var det här en i grunden engelskspråkig del. Ja, det var ju då Mark då, som pratade engelska. Ja. I grunden, han googlade på ordet huvudbonad. Och då kom det fram någon slags... alltså damhattar eller något sånt där, sa han. Mm. Så han trodde att det var ett kvinnoplagg. Så han var den enda deltagaren som inte hade någonting. Nej. Oj då. Ja. Och han var ju dessutom där och han var snaggad, så att han blev varm. Ja. Ett snabbt quiz här bara, om du bara tar lite halvt snurr på huvudet. Ja. Ska vi ta, gissa originalfärg på kepsen? Är inte det... Ja, oj! Men, det är, vilken färg är det på den här kepsen, ursprungligen? Den har härdats. Det är, jo, men det är väl mörkblå, tror jag. Ja, det tror jag absolut. Det är, den har varit med ett tag. Jag tror det är grön. Den har varit med ett tag. Hur många Robinson är den uppe i? Köpte ju för Stanley Cup 95. Ja, den här har upplevt några expeditioner. Ja. Du, jag tänkte bara för att fråga, personlig sak fotboll, det känns som att det inte är många som har haft det tidigare, är det? Nej. Har en. Ja, men jag tror Magnus förra säsongen hade volleyboll, men vad ska man med en volleyboll till? Du börjar prata med när man är ensam. Ja. Som i, vad heter den? Tom Hanks. Castaway. Ja, exakt, Castaway. Ja, nej, jag vet inte, det var den... Ganska snabbt identifierade nog att det var så att saker som kunde underhålla en var nästan mer värdefullt kanske än rena överlevnads liksom, grejer. Ja. Lirade ni något där? Några gånger. Alltså, vi började ju bygga, det tror jag var med i tv när vi liksom började bygga relationer lite. Då var ju bollen central i kasta och lekte. Ja. Men sen så efter två dagar, då var man ju rätt trött, så då blev det ju mer kudde liksom. Det var... Ja. 3 veckor in är vi i den här säsongen och vi sa det, du och jag, Fabbe, innan Gustav kom, att det här är ju en säsong som det slår gnistor. Oh, herregud. Det här, Robin är ju inte med oss och kollar. Han har en Robinson-podd till vardags, men i år jobbar han inte. Och då kollar han inte överhuvudtaget. Men Gustav är ju en... 3 veckor in har du visat dig från en verkligen sympatisk sida. Får vi se, det kan ju förändras. Ja, det kan ju verkligen förändras. Ja. Men vad kul att det känns så än så länge. Då. Mm, verkligen. Ja. Men hur känner du själv efter 3 veckor och så som du har klippts ihop? Ja, men det känns bra hur jag har klippts ihop. Det, framförallt nu börjar det ju bita lite. Jag var ju ganska så... Vad ska man säga? Jag var ju inte med så mycket helt enkelt i början. Det var ju ganska reducerat. Dels kanske med lite stökigt i nordlägret där med tjejerna. Och sen så hade vi ju även... Vi hade väl de som stal rampljuset i vårt lag också. Så att då var jag inte med så mycket. Men det var också ganska planerat. Jag ville hålla en låg profil inledningsvis. Det var väldigt medvetet drag. Så att det känns bra att det blir liksom mer och mer nu. Och hittills känns det ju jättebra sådär. Ja. Det är kul varje gång man får med. Och du har ju beskrivit dig själv i programmet som en enorm Robinson-fantast. Nästan på min nivå, men med skillnaden att jag aldrig skulle vara med. Hur många gånger tidigare har du sökt för att få vara med? Nej, men jag sökt, alltså de fimpade ju där efter 2012 ju. Just och sen gjorde de någon sån här konstig kärleksversion. Men sen från att de startade upp det igen, så då väcktes ju tanken och då sökte jag nog inte första vänderna. Men sen gjorde jag tror att det är tredje gången jag söker liksom en sån ambitiös ansökan med målet att komma in. Och för förra gången, eller
Förra gången jag sökte, då var det grejer i privatlivet där som liksom inte riktigt klaffade. För då blev jag kallad på intervju, men det funkade inte riktigt. Men nu så hörde de av sig i sista laget och allting passade. Så det var kanon kul. Då antar jag att man hade, liksom, du hade ju verkligen en förväntansbild av det här spektaklet. Om du jämför hur det var med dina förväntningar, var det roligare, var det jobbigare? Ja, berätta om upplevelsen. Ja, men det var kanske både jobbigare och roligare. Det var ju, alltså, framförallt var det roligare på det sättet att de jobbiga sakerna var inte så jobbiga som jag trodde de skulle vara. Alltså, jag var inställd på hungern, att man liksom skulle gå på fullständig tom mage och knappt orka röra sig. Alltså, det var ju, jag blev inte alls påverkad av hungern på det sättet. Sen var andra grejer mycket jobbigare. Till exempel var ju nätterna mycket längre. De tar ju aldrig slut. Man kan ju vakna, sovit 6 timmar, vaknar och tänker nu måste det vara dag liksom. Och då är det så här 5 timmar kvar på natten. Det var ju helt absurt så sett. Men framförallt så var det roligt. Alltså, det var så otroligt roligt. Man fann ju sig själv i liksom barndomsdrömmen och allt det här stora med vad ska man säga, liksom hela tävlingarna. Alltså, tävlingarna var ju svinkul. Jag menar, när får man annars typ så här, liksom, dyka och klättra genom hinderbanor på en filippinsk ö, det är helt osannolikt. Och då var inte ens David med och roddade tävlingarna. Jag tycker att de började svagt, tävlingarna, men nu har det, alltså, det är hög nivå på dem. Men vi var lite extra kritiska såklart eftersom det inte är David som är och roddar den här tävlingen. Men igår så kikade jag till, vi får inte avstöja för mycket då, men den här klassiska när man jagar varandra. Just det. Men den här gången var det gyttja istället för att man springer i vatten. Du vet, när man har vikter på sig, båda lagen jagar varandra. Och ja, det såg inte så trevligt ut. Nej, det var också en sån. Jag minns hela den dagen var så nervös. För man blir ju liksom, man får ju en läkarkoll. Och oftast, man åker ju båt till tävlingarna. Och det brukar kunna ta 20 minuter. En av de bästa stunderna på hela dagen. För då kan man luta sig tillbaka. Man kände vinden, det enda gången man blir sval. Så det var, ja, men det är rätt härlig stund. Men det var så speciellt den dagen. För då fick vi på oss ögonbindel. Och de var så här, ja, vi ska liksom till fastlandet. Så nu är vi på med ögonbindel. Vi fick inte se någonting. Och så in i en minibuss med förtejpade rutor så här, så att vi inte kunde titta ut där. Och sen så blev vi utlastade på ett ställe. Och då kommer läkaren dit och jag säger, det är en speciell tävling idag. Så ni ska få vätskeersättning redan innan. För ni kommer. Så att alla var så här, vad är det som är? Vänta. Vi hade ju en liten gissning. För jag tror vi fick en ledtråd i brevet om att det var så här, något förflutet som skulle jaga oss. Så vi hade en gissning och så tänkte vi, ja, nu jädra, det kommer tufft idag, får vi ladda på. Och de gav allt sken av det också. Så det var en väldigt speciell dag och väldigt speciell tävling. Men det måste vara en sån jävla matchpuls inför tävlingar. Alltså, man kan bara tänka sig själv hur nervös man hade varit inför varje tävling. Ja. Så man vet att du hade vikt ner dig. Va? Det är nästa, det får vi köra Fabbe-möte nästa upplaga. Anna Robinson-tävling. Alltså, det hade varit så, måste varit, ja, men, alltså, verkligen, det var, alltså, man var, alltså, för den som har kollat, alltså, den här första tävlingen, det första som händer är att vi kommer till en stor spelplan och så får vi förutsättningen att får du inte en säck nu riskerar du att ryka. Och alltså, jag vet att, alltså, jag har inte spelat bandy på någon nivå, men jag spelar bandy och har ändå har gjort hela livet och jobbat stenhårt för det sådär. Men jag har aldrig varit med om en liknande känsla, för det var verkligen en sån, alltså, nu är det ju överlevnaden man slåss för. Och det var otrolig nervositet. Och med kameror på, att alla ska ta del av det här. Alltså, för första gången så får man uppleva en tävling där andra kollar. Ja, eller hur? Och det var ju sån, det var jättespännande. Och så just med att det är så stor produktion också. Alltså, det är ju hur mycket folk som helst. Och så då dessutom, i det här fallet, då första tävlingen var ju första gången vi såg tjejerna. Så där. Vi hade ju sett killarna någon gång så här, man skymt av inför det. Men tjejerna såg vi verkligen för första gången. Ja. Vad har du satt för spår i dig i hela vistelsen? Ja, alltså, det satt för spår. Jag tror, eller hoppas i alla fall, att det kanske är lite mindre ängslig av mig nu än jag var innan. Jag var, för jag, alltså, jag mådde otroligt bra där, alltså, i att man så här, det är mycket, man har liksom inte tid att tänka på, alltså, här hemma då är man ju så här, ska man skicka iväg något meddelande till en kompis på Messenger och så svarar inte han på 10 minuter, då börjar tankarna snurra av, skriver något fel, skriver något olämpligt, så här, det har man inte tid att tänka på där borta. Där går man ju bara bort och lever liksom. Så att det tror jag det har satt spår i. Skulle du kunna tänka dig med? Ja, alltså, alla dagar i veckan. Det var det var bland det roligaste jag gjort. Alltså, verkligen, det var otroligt roligt. Jag rekommenderar annat. Ja, men vi försöker ju få ner Fabbe. Du är ju den enda som har visat lite ja, men, längtan att få prova på. Eller hur? Ja. En tillstymmelse i alla fall till att deltaga. Men du är fortfarande skeptisk. Men det är just tävlingarna, att jag tror jag har kapaciteten, men ja, det har du. Nerven. Ja, det är väl lite det, och ditt humör.
du blir ju arg. Och tar vi bort maten där så jag har samma problem, men jag återigen, jag tänker inte på att vara med. Ja, men just när om jag hade varit med i en grupp och så kom informationen fram till mig att men det är några som lägger sig. Ja. Folk vill inte vinna. Då ser du svart. Ja, men då är det ju, då är det hemgången. Mm. Mm. För det, det finns sådana aspekter också som... Men det är ju annars det markerna med sig, eller som jag hade med mig, som är lite så pluffsig. I huvudet därför när jag åkte ner var att det är ju alltid någon som är sämre. Det kommer alltid finnas någon som är liksom, ja, sämre helt enkelt. Ja, nej, jag är svårt att bedöma kvaliteten på tävlingarna. Men just det här också att ni inte har mat är ju också att det måste vara extra tufft att... Ja, det är väl en komponent man kanske inte tänker på när man tittar. Nej. Eller jag har inte tänkt på det när jag tittar på tävlingen i alla fall. Men det spelar ju verkligen in i att man är så... Den enda kraftansträngningen man får ur sig den dagen är ju liksom tävlingen. Mm. Det är ju verkligen... Och då maxar man. Mm. Anders Lundin på plats såklart. Din stora idol också då. Eftersom du har följt Robinson ända sedan SVT-tiden. Han gästade oss här för några veckor sedan. Det var ju ljuvligt och inledde med sång. Det var fantastiskt. Fantastisk herre. Hur var det att jobba med honom? Det var helt fantastiskt. Han är ju precis så som, ja, det vet ju ni då, ni som har träffat honom. Han är ju som han är, så att säga. Ja. Så, vilket var väldigt skönt, för det kan ju ibland annars finnas en rädsla i att man kommer dit och så har man sett honom på tv och så som han pratar och framtoningen och sen så, lite så här, knäpper han av och skulle man få se en helt annan sida. Mm. Men han var väldigt så, ja, nu går kameran igång och då är han programledaren, men kameran gick av. Då upplevde jag att han var väldigt närvarande för oss. Alltså, han hade inte långt till att skoja med oss deltagare och var verkligen bjussig så och liksom spexig. Och så är han ju, alltså han är 65. Alltså det är ju helt ofattbart ju. Han ser ju precis ut som han gjorde 99. Det är ju, det är ju faktiskt sjukt. Otroligt imponerande. Ja, han åldras värdigt. Ja, verkligen. Måste man säga. Hur mycket tänker man på prispengarna? Är det en morot eller tänker man bara, jag vill bara överleva en dag till? Det blir nog det är väldigt mycket skulle jag säga en dag till. När man inser hur det, för när man åkte ner, jag tänkte inte på hur känsligt det är dag för dag. Men när man väl är där så är det ju dag för dag. Och då blir det väldigt mycket, bara jag får vara kvar en stund till, bara jag får vara kvar en dag till. Så att då försvinner prispengarna bort lite. Sen vet jag, vi roade oss ju någon gång åt att liksom räkna på att, jag menar, bara från början var det 22 stycken med de två på gränsland. Mm. Hur ofta är man, alltså, en på 22 vinner en halv miljon. Det är ju otroligt bra oss ju. Det är ju... Så att, vi får se vem som kammar hem storkovan då. Ja. Vi måste såklart prata fotboll också, för du har ju ett brinnande och stort intresse. Tog med dig en fotboll ner dit. Var det säsong när ni var där? Ja, det var väl i höstas? Det var faktum, och det här vågar jag nästan inte säga, för jag tycker att det är skämmigt med tanke på hur stort det som pågick då var. Men vi fick liksom lämna ifrån oss telefoner och allt sånt där kvällen innan semifinalen mot Spanien, och det var det var faktiskt riktigt tungt, och jag låg på produktionen för att få till det som ett pris. Alltså vi har ju pristävlingar där. Det borde ju kunna vara ett pris att vi får se semifinalen eller bara få veta resultatet. Ja. Hade ju varit det perfekta priset, men det var de stenhårda att det kommer inte ske. Det hade ju David löst. Ja, han hade, om han hade varit, han hade ju förstått den abstinensen. Ja, för det var verkligen, det var så absurt att det drog igång, och också sen var det ju tack och lov inte riktigt den allsvenska slutspurten. Nej. Det var lite innan slutspurten. Men det var nästan absurt att det var just den dagen semifinalen var. Vilken plats låg Degerfors på när du åkte? Och vad var de när du kom hem? Måste vara ett Göteborg-match. Den spelades under tiden vi var borta. Men den matchen som låg... Så det var även, jag tror att den matchen spelades samma dag som semifinalen. Att det var Degerfors Värnamo samma dag. Ja, okay. Tror jag. Men de låg ju den här, och de kan ha legat på kvalplatsen då. Ja. Eller stegit under kvalplatsen. Och att när jag kom hem till dem låg ovanför kvalplatsen. Ja, okay. Och du berättade innan att du var på Sirius-matchen. Ja, precis. Jag brukar ibland inte prata om supporterskapet så. Men det är ju liksom, vad ska man säga, det är ju helt omöjligt att inte bli... Alltså med två värmländska föräldrar. Mm. Och jag var på den Sirius-matchen. Det var ju min flickvän med. Och vi gick 10 minuter innan slutsignal för att hon skulle med tåget. Och då ledde ju Degerfors med 2-0. Och det var en match som Degerfors lyckades på något sätt förlora med 3-2. Det var en imponerande förmåga att förlora den matchen faktiskt. Kommer du inte ihåg den matchen? Jo, absolut. Ja. Det var ju då tåget gick också. Drömmålet Herman Sjögren, ja. Mm. Som, vilket tapp. Och det hade väl gjort skillnad. Hur många poäng hade ni upp till kvalet? Ja, alltså den matchen, det gav väl också skillnad i hela gruppen, för sen liksom tapp, alltså jag menar, vi gör en platt match mot Mjällby,
Mm. Och sen den här alltså Elfsborgs matchen, vad är det, det är 20 minuters tillägg på den tror jag för att Elfsborg ska få en chans. Men nej men just den Sirius matchen hade säkert gjort skillnad i gruppen, i och med att Sirius var ett av de lagen som låg i den kampen. Sirius kan man ju säga säkrade sitt kontrakt där ju, kändes det som, eller? Uppvuxen i Falun, men det blev inte Bayern utan Degerfors. Ja, det där är ju också ett uppvuxen i Stockholm. Jaså, men du är från Falun har jag förstått. Ja, eller jag bor i Falun. Jag jobbar på P4 Dalarna där i radion i Falun. Det är ju, ja, hoppa runt lite, vad säger man? Jag har hamnat där helt enkelt för att varit på andra radioställen innan och nu är jag där. Och, så jag jobbar i Falun, men från Stockholm, men med två då värmländska föräldrar. Då hade du ingen val? Man hade ingen val, nej, precis. Det är ju verkligen så. Det finns ju bara ett, de gör ju den här satsningen med IF Karlstad fotboll där. Lägg ner. Lägg ner. Så ja, cynisk betydlig. Kan man vara. Ja, precis. Det blir, och det är ju, nej men då, det finns ju inget, vad ska man säga, det finns ju ingen kultur. Och så också hela, vad ska man säga, Degerfors grej, du har hela Vänern med, nu har ju Skövde varit uppe i Superettan, men i övrigt hela den regionen, det är ju Örebro liksom, som, annars fångar ju Degerfors upp alla talanger och all supporterskap runt omkring där, och är ju hela Värmlands lag. När är du född? 95. 95? Som jag. Ja. Och då, ja, grattis. Vad var Degerfors åkte ur? 97. 97, ja. 97, så du fick inte uppleva Målotto, men du har hört mycket om dem. Ja, man har fått, ja, jo, man har dragits med berättelser om Målotto och alltså hela den tiden och alltså, vad ska man säga, vi brukar ibland roa oss med att titta på de här klassiska bilderna från 93. Det ligger väl med, tror jag, Katarina Hulting i studion i det Sportnytt-reportaget. Mm. Eller liksom, hon inleder studion och lämnar hon då till skandalen på Stora Valla 93 mot Örebro då, där vad ska man säga, allt urartade. Det var också en sån här match som hade 20 minuters tillägg och så kvitterade Örebro i sista sekunden och Målotto har ju fått benet avsparkat. Ja. Det är liksom, det är en helt tokig tillställning och så står ju Yrje Toivonen och liksom manar till lugn bland och domaren fick väl poliseskort till Björneborg tror jag det var, eller brukar de säga, det är en sån. Nej, men så att alla de där historierna har jag hört ju, så det var ju faktiskt jättehäftigt att få uppleva. Jobbade också på radion i Värmland då, när uppgången var, eller vad ska man säga, när avancemanget var till allsvenskan. Hur viktigt är det för dig att Degerfors är i högsta serien? Hur viktigt är det för ditt supportskap? Jag brukar tänka i alla fall att det är, jag bryr mig mycket om, jag tror att Marcus Leif bekastade sig någon gång med en sån formulering och jag brukar hänvisa till den, att jag bryr mig om människor som bryr sig om Degerfors, många i min närhet med liksom mamma, pappa, brorsan och släkt och sådär, bryr sig väldigt mycket om Degerfors. Mm. Och därmed bryr jag mig mycket om hur det går för Degerfors. Så det är ganska så enkelt. Sen är det väl mycket, vad ska man säga, så länge de finns till så finns, alltså det är så här, det är ju det som är, så finns det någonting att luta sig mot. Sen är det ju klart att alla vill väl ha sitt lag i högsta serien ju. Mm. Och ni gjorde det ju bra där, det var ju en positiv start med liksom hela Edvardsen och gjorde ju avtryck tycker jag, men det var ändå en känsla av att lite på lånad tid ändå, att det kommer bli tufft att etablera sig. Ja, det bet ju aldrig, det gjorde ju inte det. Alltså de där två, första året är ju, då är det ju helt naturligt, och klara det i sista omgången, det var väl, tror jag, Östersund borta i sista, säkra då fast mark, och sen året efter är det ju Malmö i sista säkert. Men sen behöver det ju börja hända någonting. Alltså att man behöver kanske ta sig uppåt för att slippa säsong efter säsong liksom gå med det dramat. Men jag tror att matchen mot Mjällby, nu kastar jag mig lite med år sådär, men matchen mot Mjällby sista omgången i Allsvenskan i fjol då, att det var första gången på 8 år som Degerfors spelade en betydelselös seriematch. Alltså annars har man alltid befunnit sig så att sista omgången kan påverka utgången av vilken serie man spelar i. Ja. Vad tror du om årets upplaga då? Superettan, ni har ju stått för ett imponerande cupspel eftersom ni vann gruppen efter 2-2 då, såklart mot Elfsborg. Ja, verkligen. Det var ju faktiskt jättespännande att se. Och så Gais också, allsvenska. Ja. Var det ju, och där, den matchen borde man ju ha vunnit såklart ju. Men det vart ju kryss där också. Jag vet inte, det är alltid svårt att säga. Som naturligt, du åker ur allsvenskan. Brukar i och för sig vara svårt att studsa. Men du tippas ju toppen av många experter. Och det är väl naturligt. Men jag vet inte riktigt vad man ska våga hoppas på. Brukar alltid lära mig att vara lite så försiktig när experter säger att det ska gå bra för Degerfors. Ja. Men det blir extra olyckligt då, eftersom Fabbe här innan vi klev in sa att Degerfors leker hem i år. Ja, det var om med självsäkerhet i rösten också. Ja, otroligt. Du såg inte nöjd ut. Nej, det var... Lek hem och sen bara gå därifrån. Ta på känslor och lira på oss. Döda hela säsongen. Vad ska mamma säga? Ja.
Nej, jag vet inte vad man ska fråga. Det är väl kraftprov, eller det är väl upp till bevis ikväll ju. Öster borta. Ja, liksom. Öster säger ju folk också. Precis. Ja. Då, jag brukar vara rätt på den då när jag tippar inför en säsong med tabellplaceringen. Så här känner jag mig. Men efter säsongen, tippa efter säsongen, då har alltid fel. Ja. Halmstads anfallspar får ju steppa upp efter gårdagarna, men det kan vi ta senare. Det blir noll mål fram, så han har haft några lite, du har haft hakan ute får man ju säga, och det gillar man ju. Alltså, det ska man ju ha. Det är ju härligt. Så att han nöjer sig ju inte med att Egefors bara går upp, utan han ska leka hem det då. Men Öster redan ikväll, det är ju en Ja, för Öster snackas det också om ju. Och Öster är ju, de är ju druppen, men jag vet inte, du var du inne på också när vi snackade innan här, att Öster har en förmåga att inte gå upp. Liksom. Nej, precis. De är ju ett fyra varje år, känns som. Ja, det vilar en förbannelse över Öster. Ja, det är så. Många år sedan nu, när var de? Jag vet inte. 2013 tror jag. 2013, det är så pass ändå. Ja, det är ju över 10 år sedan. Precis. Precis. Nej, men det är ju två klassiska lag, får man säga. Båda spelar på gräs, vilket är ju också sån här... Verkligen. Det är väl, om man nu ska prata fotbollskultur, så är det någonting möjligt att värna. Alltså, jag menar, Åtvid hade väl premiär igår, tror jag. Och sådär. Alltså, de här gamla, det är fina bruksklubbarna fotbollen överhuvudtaget nu, alltså med Degerfors och Åtvid och sådär, och Brage kan man väl räkna in i det också för den delen. Att Åtvid är ju tvåan. Ja, de har ju lite kämpigare, får man ju lov att säga. Men jag tror ändå med Degerfors, det som är positivt är ju att de har fått behållit många av nyckelspelarna. Det finns mer att ta av från vissa spelare, så Gustav Lindgren, Parshan Gamdulla och sådär, som gjorde en säsong i fjol. Men nu, eller Parshan kom under sommaren. Men Gustav Lindgren får ett andra år, där han kan bli nyckelspelare och växla upp. Och Kevin Holmén, jättebra nyförvärv, sett väldigt fin ut under försäsongen. Så jag tycker Degerfors har ett bra lag. Vilken typ av fotboll får vi se Lundin och Lindström spela? Kommer man tillbaka till den här mer offensiva fotbollen som tog dem upp, eller? Ja, kanske lite rakare ändå, tror jag. Nu har jag inte sett alla matcher, mest kuppen, och det är väl en annan typ av karaktär när man möter ett Elfsborg, när man möter ett Djurgården på Tele2. Men... jag tycker ändå att det finns ett bra spelarmaterial. Kan man säga något om Lundin? Alltså, för en som inte har haft grepp om honom, var han kommer från. Lindström är kanske mer led, liksom. Men Lundin, för en som inte Men Lundin var ju tillsammans med Tengri, heter han väl, i Göteborg. Fick ju agera interimtränare där under åren. Det var ju inte tacksamt. Nej, det var det inte. Och tyckte ändå man kunde se att det fanns riktlinjer i spelet, men de fick ju inte med sig resultaten. Men det var ju som du säger, det var ju ett väldigt otacksamt uppdrag de fick. Vare Stare fick väl sparken en månad innan start. Ja, om ens det. Knappt en månad. Men, och de visste ju väl om också att Göteborg letade efter ny tränare, så att det var ju liksom... Det var, de bara väntade på att få kliva av uppdraget. Jag tror att det här är en mer liksom passande uppgift för honom. Att börja sin huvudtränarkarriär med. Ja. Att försöka ta tillbaka Degerfors. Och det är väl inte den där... Direkt, även om Faber har sagt att ni ska leka hem, då andra experter tror på er i toppen. Men det är inte den där direkta kravbilden att ni måste tillbaka per omgående. Även om det givetvis är målsättningen. Ja. Nej, det tog ju 25 år sist. Jag menar, alltså, det var, det... Ja. Och Superettan är ju en jäkla lurig serie. Får man en jobbig start så kan man vara där nere. Och så får man liksom inte riktigt fart på det. Kolla på Helsingborg liksom, som klubben ju. Ja. Som fick en bra start igår. Vad säger du om vilka fler lag tror du skulle kunna vara med där uppe? Öster såklart då, och nämnda Landskrona, tror jag kommer få ihop det bra i år. Det säger jag inte bara efter att de vann med 4-0. Koffe Asare. Ja, men de har... Det känns som att får de rejäl träff, då kan det gå, då kan det bära långt. Ja. Vad har vi mer? Varberg. Svårt att säga. Torsk igår. Varberg. Helsingborg tror jag ändå nu med Klippe Särenpää. Även om de vill skynda långsamt. De har ju en lite mer ödmjuk framtoning nu, Helsingborg. Att det här kommer att få ta tid. Vi måste bygga långsiktigt. Så med en bra start, vilket de fick igår, så kanske de kan vara där uppe. Vad var det Granen klä på nu? Ängelholm. Precis. Som tränare. Ja, just det. Han är inte bara sports. Eller det är, Vem är favorit Degerforsare då genom tiderna? Genom tiderna? Nu vill man ju kasta sig med något sånt härligt namn. Skrytnamn. Ja, precis. Nej, men jag vet inte. Jag vet att när jag var liksom grabben, så var ju, gjorde ju Drugge, Andreas Drugge, ett par säsonger. Just det. Och var ju så profilerad. Så det var en sån som var lätt att tycka om. Men jag tror att Johan Bertilssons första session gjorde nog störst avtryck i mig åldersmässigt. Du vet, man var perfekt i ålder för att fastna för någon och...
Och han var liksom, han var så himla bra. Och sen Peter Samuelsson på topp som gjorde alla mål. Det var liksom, då, så att Johan Bertilsson är det nog, trots lite så här tråkigt avslut. Och nu är han i Karlstad fotboll, ja, för övrigt ju. Ja, just det. Så att skulle nog säga han ändå. Sen, alltså, jag vet inte. Alltså, jag var ju för ung för att uppleva den korta svängen Ola Toivonen. Men det är ju, alltså, jag personligen tycker det är jättehäftigt en sån, även sent i tid. Jag menar, Ralf Edström är ju en grej. Men jag menar, Ola Toivonen, då pratar vi ju liksom nutida verkligen. Så där, också gått Degerforsvägen via, och sen ut i världen. Det är ju faktiskt jättehäftigt. Mm. Hur stor är Werner i... Ja, hur stor... Bruket. Det vet jag inte om jag är rätt person att svara på. Jag har haft äran att intervjua honom inför... Gjorde ju det inför den första chansen att gå upp det året de gick upp mot... Då var det hur många matchbollar missade man? Man missade... Alltså den matchen som jag gjorde inför... Då var det Jönköping och då kanske... Kan det ha varit fem omgångar kvar då? Ja. Då gjorde man ju jobbet i sin... Nej, just det. Nu minns jag inte vilka man mötte. Men Jönköping i sin ände då vann sin match. Så det var inte klart den omgången. Sen var det ju, tror jag, fyra missade matchbollar. Ja. Varav en var mot liksom AFC som hade... Alltså, som man spöade med 6-0 hemma på Stora Valla. Så att det var ju sista omgången först där mot Ljungskile som de löste det. Ja. Men pratade med honom inför då. Och, för han var ju med och tog över det året man åkte ur Superettan. Och hamnade i Norrättan där. Då tog han över som tränare ihop med Jonas Lindskog. Och vi pratade lite om just kontrasten mot att faktiskt ha stått där på... Ja, men du vet... Vad heter det? De mötte... armeniska, syrianska liksom, så här, och sådana lag till att nu då vara på gränsen till allsvenskan. Så att han är ju jättestor så. Jag menar, han har ju, det är väl han som är grunden i hela det här jobbet. Från den tränarrollen till delat tränarsportchefsrollen nu då. Bara sportchefsrollen. Så att han betyder ju jättemycket. Alltså han var ju under det sista året var han väl större profil än någon av spelarna egentligen. Det var väl han som guldmålades tror jag också på någon sån här t-shirt. Ja, just det. Han är jättestor. Bosna då? Är det någonting du brukar besöka när du är på plats? Jag har ju bott mina år i Karlstad. Och då, det är ungefär en timme att köra från Karlstad till Degerfors. Och vart mina matcher. Men då är det, jag vet inte, någon slags märklig tidsoptimism. Så att jag har alltid rullat in 5 minuter efter avspark. Och på Stora Valla kan det ibland innebära 2-0 underläge. Så att jag har liksom, nej, Bosna har, det har inte blivit tillräckligt många gånger kanske. Men jag har varit där någon sväng. Det är ju också... Den, om man inte har varit i Degerfors när man liksom rullar genom samhället, i och med att det inte är ett jättestort samhälle, så är det ju, liksom, det är ju onekligen ett ställe som sticker ut med liksom Degerfors flaggor och allting. Det är ganska kul. Och så rullar man igenom och så, om man är lite sen ner till matchstart, så ser man de här som kommer småjoggandes och så kan man parkera i rondellen och så ner mot Valla. Ja, du har ju fått uppleva det. Jag har fått uppleva det. Ja, jag har inte gjort det än. Hemma premiär förra året, Degerfors-Halmstad. Resultat? Var det 0-0? Nej, 2-0. 2-1. Ja, seger mot Halmstad i första. Ja. Det var lite grann då man redan började prata om de här viktiga segrarna, sexpoängsmatcherna redan började säsongen. En sån som BP tog nu mot Gais. Ungefär, den är ju sån som kommer kunna avgöra hela säsongen ju, om man ska vara sån. Ja. Blev det någon fotbollssurr på ön då? Vem ska vi bjuda in härnäst tycker du från Robinson? ja, men får jag slå ett slag för Pelle så gör jag ju det. Alltså, mer än gärna. Ja, men då slår jag ett slag för Pelle. För, han har gjort avtryck tycker jag. Ja, visst har han det. Han är, jag skulle säga, där har ni nog... eller ja, säsongens stora profil. Han är fruktansvärt sympatisk. Det visade sig om inte annat för egen del i söndags. Ja, ett otroligt öråd här i söndags. Nej, Robin, du missar en hejdundrande säsong. Det är bara att ta igen faktiskt. Och det var ett öråd som det sprakade kring. Och just Pelle då, hjärnan bakom. Han är ju hjärnan på ett sympatiskt sätt, måste jag säga. Verkligen. Alltså, så som han, det var ju Jönssonligans stora kupp. Ja, så att det är otroligt. Det får du ratta in. Nej, men han är, och det var också lite, för vi hade lite olika referenser. Så jag fick lära honom lite om fotboll. Det tyckte jag var fint också. Ja. Det lilla jag kan, väldigt lilla jag kan om fotboll. Men... Nej, du verkar kunna mycket. Men vi har noterat att Pelle faktiskt följer oss på Instagram då. Så att det kanske finns något litet fotbollsintresse där i. Ja, eventuellt har jag påtalat för honom att han skulle ratta in idag. Så att så kanske det är. Jag fick DM igår. Också. Vill ni att Pelle kommer och gästa fotbollsmorgon? Det var så. Ja. Men då känner inte till Pelle. Så att nej, men Pelle är redan en favorit. Bra i tävlingarna. Vass. Ja. Överlag det är ju sociala spelet. Mm. Verkligen, men som sagt, ja, precis, bra i tävlingarna. Han var ju otroligt mångsidig. Jag fick ju höra att jag var mer nischad i tävlingarna. Alltså, och sen fick jag aldrig någon förklaring på vad det betydde. Men Pelle är mer mångsidig. Gustav, vi ska vidare i programmet här. Det var väldigt kul att ha dig som gäst. Återkommer gärna till dig längre under säsongen då, när Degerfors närmar sig någon form av...
slutstrida och kanske att du också står där med Robinsons statuetten. Det kommer hit med den nästa gång. Ja, precis. Du har ju mer i flaskan och jag var ju lite oförskämd där och frågade om den skulle vara med i Tradera-försäljningen. Men det där är ju såklart ett av dina starkaste minnen och den vill du ju behålla själv. Jag tror ju den där hade nästan gått över 10 000. Ja. Och det hade ju bidragit till vår resa. Men det ska du absolut inte göra. Det var jag ber om ursäkt för det. Det där, nej, är det ska du inte göra. Ja, men du får kanske skicka med något annat sen då. Absolut. Halsduk eller bollen. Bollen, ja. Bollen. Just det, bollen som ja, men det sparkade kan bort. Ja. Som tv-arbetare så är min gissning att hade Sverige vunnit, då hade det varit ett potentiellt pris. Men det hade varit sorgligt om du hade vunnit en pristävling och få höra Sverige förlora. Nu är priset slut. Hej då. Tack. När du säger det. Sitter man och skålar en hamburgare. Bollen bort. Hamburgaren till resultatet. Precis. Ta resultatet i den hemliga lådan. Då åker man ju hem. Stort tack Gustav Jakobsson för att du ville gästa Fotbollsmorgon. Vi tar ett kortare break och när vi är tillbaka då har vi med oss Daniel Stensson från Sirius. Han kommer att bli en av världens absolut bästa backar. Bara så att ni vet. Ja. Mm. Jag tror inte folk fattar. Det är många klubbar som kommer att ha panik. Panik på riktigt. Säg att man tappar den här någonstans. Då är det ju, då vinner man ju tillbaka. Här inverterade jävla ytterbacken. Ska alla göra det? Ja, nej men allt man rör vid lite guld. Du hade inte så lanke. Torpet kanske får ta sätta sig här. Fortsätter vi så här, då kommer det bli match utan publik och annat skit. Nej, det kan du inte säga. Ja. Man känner okej, men nu är det rimligt. Han har tagit sig till nivå som är för bra för den här ligan. Bli prenumerant på dobb.tv. Där är vi tillbaka i Fotbollsmorgon tisdag. Gustav Jakobsson har lämnat oss, men vi har bytt in en riktigt stark ersättare. Han har varit i Sirius sedan juli 2022, men är redan lagkapten. Och igår var han såklart med och spelade ut Halmstad framför ögonen på Fabian Ahlstrand. Vi säger god morgon och varmt välkommen till Fotbollsmorgon, Daniel Stensson. Stort tack, kul att vara här. Ja, inga problem att kliva upp den här morgonen antar jag. Nej, men det vet väl alla som är inblandade i fotbollen, både spelare och fans, att man flyger upp dagen efter en 3-0 hemma. Mm. Ja. Kim Hellbergs fylla emot då. Ja, precis. Då är det kämpigare. Ja. Blev det någon bärs efter matchen igår eller hur ser det ut? Alltså, problemet är att jag bor precis här borta, så att jag har ju en liten bit om jag ska ta bilen till matchen och sen så köra en fylla och sen så åka hem. Det är väl inte... Lite deppigt att sätta sig på pendeln då. Lagkapten. Rumstempererat. Så jag... När jag drog hem, tog två bärs och kollade på Gustav, er förra gäst här. Just det, du är också en Robinson-fantast. Ja, väldigt mycket så. Underbart. Ja. Ja, det, visst är det en bra säsong? Ja, det är så jävla mycket intrig. Så jag vet inte vad jag ska göra av mig själv. Nej. Hur hade du klarat det på en Robinson nu? Nej, men jag tror jag hade gått in lite som Pelle. Ja, det kanske blir smalt här om vi... Nej då, alla har koll på Robinson som följer oss. Men att vara liksom neutral, så neutral som möjligt. Sen så tror jag att jag blivit riktigt irriterad när folk är dåliga i tävling. Ja. Så där hade jag varit lite dålig tror jag. De får bra. Jag tror Dalen kanske hade varit vassare. I tävling? Ja, han har nog bättre psyke. Nej, jag vet att du är stark, men du har ju en tendens, som du själv säger, att ha lite gamnacka när det ska avgöras. Det är lurigt. Alltså, det jag tänker är så här, går det att koppla bort? Alltså, går det att ta ett aktivt val? Nu är jag irriterad på den här idioten som sinkar oss. Mm. Men nu, så eftersom jag filmar, så eftersom det här är en tävling, så väljer jag att spela glad. Undrar om det går att ställa om så. Det är en så himla störd situation. Jag tror det går till en viss gräns. Alltså, i början går det nog ganska bra. Om man verkligen försöker. Sen utan mat i liksom en och en halv vecka, då, alltså då är det bara... Ja. Du hade ju inte dragit för att slakta någon. Nej, nej. Som är dålig tävling. Det hade ju gått rätt ut. Nej, men nej, alltså, jag är ärlig och tror att jag skulle vara riktigt dåligt slut. Kan du få liksom jobba med dig själv även på fotbollsplan, kan man bli irriterad på lagkamrat. Alltså som har slagit bort för många passningar eller inte ta jobbet. Ja, herregud. Men jag tror att man måste vara, speciellt som lagkapten, så tror jag man måste hålla i sig själv extra mycket. Och kanske säga det på ett annorlunda sätt. Vår
lagledare eller målvaktstränare eller fast tränare. Jag vet inte vad han är, men Petter Hansson, gamla landslagsspelaren. Ja, absolut. Han tog mig när jag fick uppdraget från början att vara lagkapten och sa att du får tänka på det här. Mm. För att det är en grej som jag har tänkt på. Så att, jag försökte tänka på det sen dess då. Mm. Varför tror du att du är lagkapten för Sirius? Nej, men framförallt för att jag är en god skön kille i omklädningsrummet. Mm. En spelare som sätter ett krav. En spelare som ger allt och försöker involvera alla till att trivas i Sirius. Mm. Och också för att du är en bra fotbollsspelare, får man ju säga. Ja, jag vet inte om det. Alltså, Mange är ju kapten i Djurgården. Ja. Och han är ju superfrys. Ja, det är sant. Det är sant. Sen så är ju Mange otrolig. Han är värd. Han hoppade in igår. Ja. Och jag tyckte det var fint att höra från, jag tror det var Jonas Dahlqvist, va? Mm. De var på plats. Att när Rasmus Schüller råkade ut för det hemska benbrottet då, så var ju Magnus Eriksson tydligen med i omklädningsrummet. Mm. Som liksom stöttande och försökte lugna ner honom i att han förmodligen var väldigt förtvivlad och hade väldigt ont. Mm. Det tycker jag visade verkligen tecken på ledaregenskaper i en roll där han nog är besviken såklart att han inte får spela. Ja, men verkligen. Jag träffade honom på upptaktsträffen. Ja. Och all heder till Mange. Mm. Som så bra han tar det. Alltså, det är otroligt många som bara hade tappat det och sagt att de ville lämna eller kasta folk under bussen. Men han kör på. Mm. Fabbe, varför vann Sirius igår? Nej, men överlägsna. Mm. Från egentligen minut 1 till 90. Mm. Nej, men det var aldrig riktigt någon snack. Man kände lite att när ni skapar så mycket lägen från början, att så här, är en sån här säsong igen eller en sån här match igen som så många gånger förra året, att ni gör bra prestationer men ni vinner inte matcher. Att här i år handlar mycket om att omsätta de bra prestationerna till 3 poäng. För det var ju lite det som saknades förra våren, att det var många bra matcher men ni fick inte mer poängen. Nej, men, nej, jag håller med dig i det du säger. Mm. Och jag var lite irriterad när vi gick in med bara 1-0 i halvtid igår. För att jag kände att vi hade kunnat leda den där matchen med både 2 och 3-0. Men det var extremt skönt att kunna gå ut och göra 2-0 hyfsat tidigt och bara stänga ner butiken. Sen så var det ganska skönt, tror jag, för personligt plan och komma tillbaka till en match där det inte var världens högsta tempo i. Så att man orkade springa. Uh-huh. Och Halmstad på bortaplan på konstgräs. Det är väl inte världens tuffaste match kanske. De är ju extremt mycket starkare hemma. Mm. Men hur har det varit för dig att vara borta typ hela försäsongen och sen komma tillbaka och så direkt kliva in och spela mycket? Nej, men det är ju speciellt. Alltså, alla som följer svensk fotboll vet ju att det är en extremt lång försäsong. Och sen så komma in och göra en halvlek i genrepet och sen så spela premiären kändes ju nästan som en träningsmatch. Men det var nog ganska skönt, tror jag, för att det är inte lika mycket nerver. Det är inte lika mycket som byggs upp av det. Och sen så spelar jag ju med bredvid världens bästa fotbollsspelare Leo Valta, så det var ju lite enklare då. Ja, nyförvärvet från, ja, men han var ju Mjällby i fjol på lån, va? Mm. Som nu i Sirius plockade. Fabbe har ju varit lyrisk över den värvningen och du låter också exalterad. Ja, han är så rolig. Alltså, han är så lugn utanför. Han är som en liten Kanté, han är blyg. Han säger inte så mycket och så bara springer han runt och täcker liksom oceaner av ytor och samtidigt är extremt fin med bollen. Så jag ska bli extremt spännande att se hur bra han kan vara den här säsongen. Jag tror inte han missade en pass igår. Nej. Gjorde kanske inte du heller. Jag hade några instick i första. Flygande start, men vad ska man ha Sirius i år? För liksom så här, om man tittar på förhandstipsen, det är ju få som har er i någon form av absoluta bottenstrid, utan det är strax ovan där som ni ligger, och då tror jag att många tänker på att man tittar på in och ut. Och då ser man ju att Abo Ali har lämnat och Matthews, båda bidrog med väldigt mycket poäng i fjol. Mm. Är det okunskap från experter och tycker att man har precis ovanför en bottenstrid? Eller är det ungefär vad ni själva förväntar er? Och hur många gånger har du fått den frågan? Ja, en del på upptaktsriffen. Men den måste ju ställas. Ja, absolut. Och jag tror att folk stirrar sig lite blinda på att de här spelarna lämnade. Men samtidigt Så måste man ju köpa det någonstans, i och med att det var så pass mycket poäng som faktiskt lämnade Sirius. Mm. Och
att vi hade bra grundspel som du nämnde förra hösten men inte fick till det. Det var ju faktiskt när Wessam kom, som, eller Wessam Abali då, som det verkligen lyfte. Så jag köper det absolut. Sen så tycker jag att vi är bättre i vårt grundspel, i vår defensiv den här säsongen än vad var förra säsongen. Så att, när jag, i mitt eget tips så har jag oss 8. Och absolut inte lägre än så. Rimligt. Ja, jag är 7. Bra. Så, ja, du och jag hamnade i en het diskussion när vi var ute och käkade middag här för några veckor sedan. Ja, du lovade Sirius före AIK då. Ja, sen blev det inte så i ditt sluttips. Men jag minns ju rånet på studenterna. När AIK åkte upp med rånarluvor och snodde en trepoängare. Då kände man kanske att det var just det här att ni saknade spetsen framåt. Hade Wessam kommit då eller? Jag vet. Nej, han inte våren. Gjort. Ja. Jag satt på läktaren. Han var med väl. Det här var ju under sommaren. Ja, det var under sommaren. Augusti tror jag det var. Ja, då var man med. Ja. Jag vet inte. Det var Juris första match, minns jag. Ja, men då var nog Wessam där. Men ur PR-synpunkt så tycker jag det hedrar dig att du ändå tillåter folk att tippa er så lågt. Sen fattar jag att man gentemot sina egna supportrar vill säga vi är bättre och lita på oss och köp biljetter och kom och titta på oss. Men den i kombination, att säga vi är bättre än vad tipparna tror och mitt FIFA-kort ska vara högre än vad det är. Det är den tråkigaste grejen att kolla på. Det är mycket charmigare att säga vi kommer nog gå sämre än vad tipparna alltså, kanske det är dåligt för biljettförsäljningen, det är väldigt charmigt i mina ögon tycker jag. Det kan vara bra att ta med sig att du tar, att du tippar er i absolut botten. Alltså på tal om FIFA-kort så var jag väldigt nöjd med min snabbhet på mitt FIFA-kort. Vi fick så här reagera på upptagssiffran. Alltså jag hade typ 53, jag borde ha 28. är det där du brister tycker du? Ja, men jag tror jag balanserar upp det ganska bra med att jag läser spelet hyfsat. Men absolut. Att det är säkert en bra långsamma spelare också. Det tyder ju bara på att man är intelligent. Verkligen. Vi ska prata mer om din egna karriär. Men ersättarna då? Det är ju på de här tappen längre fram i banan. Då. Det är ju Noel Milleskog och Josef Saleh. Säger man väl? Saleh. Båda kliver in igår och får leverera poäng. Och Milleskogs mål. Jag var snabb på att tycka att det här var ju en kandidat till årets mål redan. Och sen kom ju Wendersson i Värnamo. Men snälla. Alltså det är från 35 meter. Ja. Och målvakten blir mindre. Nej. Det inte snyggt. Jo. Milleskogs mål är snyggare. 100%. Dubbeltunnel. Ja, jag vet. Dubbeltunnel. Ja. Nej, det var inte andra. Det beror på lite vad man gillar. Jag gillar de där långskotten, men kanske då att det är en... Men det är ju typ mitt i målet. Är det det? Ja. Nej, nu tar du i. Alltså. Det är skarpt. Ja, men det är... Nej. Okej, han... Jag vill se dig göra den där. Valdemarsson tar den. Ja, kanske. Ja. Alltså, förra keepern. Isak Pettersson tar den också. Ja, gör han det? Han som håller i nycklarna på fortet tar den. Men det är konstigt, för när man ser du filmat bakifrån, då har han dragit ner händer. Jag fattar ingenting. Jag kanske inte kollade så noga. När jag satt där. Jag fick bara skicka till mig när jag satt på fältet. Bara kolla in det här målet. Och det såg snyggt ut. Men det kanske var en lite av en målvaktskamera. Men Milleskog då? Det är mer där uppe. Tycker du redan kanske? Kommer det vara där uppe? Nej, omgångens men det är ju, absolut, liksom, men det kommer inte vara där uppe, det kommer ju ske några otroliga pärlor. Men är otrolig debut, alltså, han är ju värvad som en nia, som en forward, och sen så nu värvade ju Saleh efter det, så att, nu har vi... Det var inte lika snyggt mål. Nej. Jag menar alltså, han är så brunkig. Det är helt otroligt. Peter Hansson mål. Ja, riktigt. Kommer han på grinar och kramar. Ja, verkligen. Det var det Peter uppskattade. Årets mål. Där har vi det. Nej, men Noel har flyttat ut sig på en kant. Men har ju börjat den här säsongen jättebra. Var bra genrepet mot Brage. Och sen så... hade han ju Vinicius i fickan igår. Gör ju en otrolig match. Och sen så gör man det där målet. Då kan man ju vara nöjd. Och inte göra någonting sen. Så att, det ska bli spännande. Ja, alltså jag tror att det var bra för alla parter ändå att Djurgården släppte honom. Men ändå lite förvånande. Djurgården hade ju haft nytta av honom. Jag tyckte inte han var... kanske inte en startspelare för Djurgården i år, men i och med att han är användbar på flera positioner. Vad har du att säga om Milleskogs första tid i klubben här?
Nej, men som du säger så kan han ju verkligen spela på många positioner. Han spelar tia, yttra på båda sidor, spela nia. Alltså extremt snabb. Bra skott. Han är till och med bra med högen. Och inte så dum som många anfallsspelare är. Nej, som jag tror du. Nej. Som det sägs. Nej, men så att jag blev absolut förvånad när Djurgården släppte honom. Ja. Framförallt så för Djurgårdens del då så skulle han ju vara extremt intressant att slänga in i 70:e eller så när försvararna är lite trötta och bara springa på rulle bakom backlinjen. Mm. Jocke Persson och Milleskoda, jobbigt för högtstående backlinjen. Ja, exakt. Och sen så är ju Halmstad kanske en av de mer lättlästa motståndarna i och med att de står på så pass lågt och försvarar sig 4-4-2. Mm. Men jag tror att typ lag som Hammarby och Djurgården som kanske kommer ut med mycket energi och vill pressa oss högt, det är ju bara att sätta den blint bakom på dem så kan vi såra dem på ett ganska bra sätt. Fabbe med vad inför säsongen, jag vet inte om du har hört det, men Halmstads anfallsduo då, Granat Mohammed. Mm. Hur många mål tror du Fabbe tror att de ska göra ihop? Jag har missat det, jag brukar få upp klipp på Fabbes otroliga spaningar, men... 15? Nej, 23 ska de göra ihop. Samtidigt som jag tippar Halmstad sist. Ja, Halmstad sist på den. Ja. Och att du kom fram till att om Mohammed gör många mål så försvinner han i sommar. Så jag vet inte vad svenska spelare gör på oss på den. Om vi över 100 gånger pengar. För Ike i Sörmen. Nej, det kändes inte... Du tar ingen head-to-head? Alltså typ mot Jesper? Nej, det är faktiskt mot Andreas Sundberg på fotbollskanalen. Först som jag pratar på honom. Det är aldrig träffat, men en lunch ska det bli. Hej Andreas, jo men det vore gott. Ja, det är bara boka in. Ja, nej, de hade det jobbigt igår Halmstad och där är ju många som har dem i en bottenstrid och vi har väl inte så mycket att ändra på. Nu har det bara gått en omgång, men det kanske blir kämpigt då, låter det som på dig också. Nej, men alltså jag tror inte man ska dra för stora växlar. Nej. Alltså Halmstad på konstgräs på bortaplan, så jag är helt hundra på att de kommer ta sina poäng. Jag är helt hundra på att många storlag kommer tappa poäng på Örjans vall. Och sen så tror jag inte att de kommer ta så många poäng på bortaplan. Så jag tror att differensen där kommer vara större än tidigare nästan. Men kval kanske, men inte direkt ur. Ja, det är som schizofren tid nu. För innan säsongen så är ju alla överens om att det är svårt att veta vart alla står. Och sen efter en match så förväntar att man ha en åsikt om alla lag. När det är svårt att veta om det var de som var dåliga eller vi som var bra mot varandra. Vilka tror du har mest missvisande glädje eller sorg just nu? Vilka kommer hamna sämre än vad efter första omgången gick? Oj. Får inte säga AIK. Nej, men alltså jag har ju AIK i toppen. Men den här första halvleken var ju... Det var ju sömnpiller. Alltså, ja, det var inget bra. För AIKs del då. Ja. Sen så Patrik Åslund och hela Västerås gör ju det jättebra. Wow. Men sen så kommer man ut och andra halvlek och är gamla AIK igen. Och krigar till sig en stabil 1-0. Men jag vet inte, det är väl Geis då, så alltså, de kommer inte komma tok sist, tror jag inte. Jag trodde BP skulle vara där nere, men så jag får säga BP. Precis, 4-0 där kanske de inte vinner mer i varje match. Nej, sen var det ju, jag hade en Halmstadsvän som var på plats igår, åkte upp från Stockholm till studenterna. Så han var väldigt imponerad av inramningen, ja, er kortsida. Alltså. Vilka kliv de fortsätter att ta. Ja. Nej, det var sån jävla gåshud att gå ut igår. Och alltså, så många timmar som det måste ta och lägga ner det. Där är riktigt, alltså, det är helt otroligt. Alltså, kolla på detaljerna. Ja. Nej, men hade det där varit ett Stockholmslag för bara en... Alltså, ribban har höjt för varje år. Ja, det hade varit ett Stockholmslag för 6 år sedan. Man tänkte, wow, det är... Nej, alltså, supporterna i den här serien, de bara... Nej, det här är riktigt bra. Jag kan tänka mig att när du tog livet från GIF Sundsvall till Sirius... Så tänkte väl inte du att du kommer till ett lag med en enorm supporterkultur. Du är ju från Stockholm också och vet ju vad de stora klubbarna verkligen kan hur de kan kraftsamla. Och de tar ju också faktiskt fortsatt att ta kliv. Men här har du kommit till en klubb med otroliga supporter, får man säga. Ja, bra drag igår. Ja, verkligen. Och men jag vet att det är någonting som Sirius har jobbat på ganska länge och försöka föryngra framförallt supporterna i Uppsala. Så att de unga killarna på sig Sirius-tröjor istället för något Stockholmslag-tröja. Ja. Och det verkar ju onekligen som att de har lyckats med.
Vad var det? 6-4 igår på plats. Får vi väl verkligen se som ett mycket väl godkänt betyg. När Halmstad kommer med 100 man kanske. Det är ju annat när, när Djurgården eller Gnaget kommer på besök. Då är det ju alltid fullsatt. Men alltså det, jag blev mållös när jag såg den där. Ja. Tifo-bilden. Ja, vi ska faktiskt kika till lite för tifo-bilder senare i dagens program, för det har ju varit det var något i hästväg får man säga. Ja, det är det snyggaste jag sett med de detaljerna. Ja, det var helt otroligt. Ja. Bra budskap också. Ja, jag menar det. Det var ju någonting som alla ställde sig bakom, men annars kan det ju vara det här trötta på sociala medier att man ska sitta och håna varandras tifon. Nej, det tycker jag aldrig man ska göra, för det är sånt otroligt arbete som alla ligger bakom. Ja, men igår så var det nog alla ganska överens om att det var många som hade lyckats, i synnerhet AIK och Sirius får man ju säga. Göteborg också. Ja, Göteborg. Absolut. Folk försöker kritisera vad så här. När hade Solna kust? Bara, nej, men när hade FIFA vikingaskepp? Ja, vi kan inte gå in på och faktagranska det. Nej, men lägg ner och bara sluta. Ja, ställ er bara i hyllningskören och bli imponerade. Men Daniel, din egna... karriär då. Du har ju varit i Sirius i snart 2 år. Mm. Du bekräftade till Fotbollskanalen att det fanns intresse här i vintras. Hur tänker du? Du har ju varit ute en vända tidigare. Ja, om än en kort vända. Ja, berätta om det till att börja med då. Nej, men det var väl så att jag framförallt hade inget annat på tapeten. BP ville inte skriva nytt med mig. När var det här? Jag var 20, så 2017. Ja. Jag hade varit på lån till Assyriska under en säsong, och sen så kom jag tillbaka och fick reda på att av sportchef Björknesjö att det fanns inga planer med att förlänga. Och då hade jag lite stress som en 20-åring som alltid har varit i framkant i sin årskull och varit med i ungdomslandslag. Så att då hade min agent någon kontakt nere i Italien, och jag har italienska rötter, så då tänkte jag att ja, men det här har alltid varit en dröm. Så åkte ner på provspel i 3 dagar. Och så sa de, nej men signa kontraktet. Det var ju en extrem omställning från att bli curlad hemma till att laga mat och diska och byta blöja på sig själv. Ja. men det var jävligt coolt. Ja. Men språkbarriären mellan italienare och svenskar med deras icke-engelska och framförallt usla... förståelse för andra kulturer var svår. Det var ingen superlyckad session. Klubben konkade efter 4 månader eller någonting. Och jag spelade väl 5 matcher på den våren. Vi kvalade till Serie B dock. Så att, men det var Serie C ändå. Ja, alltså det åk ner och kolla dit du som är fotbollsrunkare. Alltså det är ju... Jag hänger inte med, men fan får jag själv, absolut. Nej, men det är mycket bättre kvalitet än vad man tror. Alltså, den tekniken på italienska spelarna är riktigt bra. Och gav det mer smak att, nu var det väl en stökig tid då, som du säger, dels hålla koll på dig själv och klubben hade problem med sina saker, men mer smak på att sticka ut igen? Ja, men alltså, alla vill ju komma ut. Jag har några närmsta vänner som är ute och spelar i Europa och man får se på TV hur kul det är. Det är ju lite Hjalmar Ekdal-bana på dig. Ja, kan man säga det? Alltså, jo, absolut. Och vad har ni där borta? Det är fortfarande att vi alltid imponeras av BP-gänget, 98-erna. Hur liksom... Jo, men alltså, du är ju den umgängeskretsen. Och med vi ser Gyökeres på absoluta världsnivå. Vi har ju Hjalmar som är i Premier League. Vi har Amadeus i Norrköping. Vi har dig i Giffarna. Vi har Felix Bejmo, 2-målsskytt igår. Han är bara skjut på bord. Jag vet. Oerhört smärtsamt att se. Men vilka strutar han gjorde dessförinnan. Ja, det var otroligt. Men jag håller alla tummar. Ja, vi med. Och ber för att han ska få en snabb recovery. Så att, verkligen så. Nej, men alltså, jag hoppas ju på en Hjalmar Ekdal-bana. Ja. Men lika långt steg från allsvenskan till championship kanske inte. Eller till topplag i championship som sedermera blev Premier League. Men jag vill ju komma ut i Europa. Jag vill testa hur bra jag kan bli. Hur bra mina medspelare. Jag vill hitta den nivån där jag känner att okej, shit, jag kommer till träning varje dag. Och känner att nu måste jag vara mitt bästa jag för att
för att få vara med och tävla med de här grabbarna. Men hur mycket mer ödmjuk approach får man när man har liksom gått och vänt? Liksom, du, för 4 år sedan åkte du ut med Dalkurd i Superettan. Mm. Blir man mer ödmjuk och så här lite mer tålmodig med att ja, men jag är nöjd där just nu, men skulle komma något, ja, men då skulle jag vara intresserad. Ja, framförallt så tror jag att man måste leva lite mer i nuet. Uh-huh. Jag hörde Brännan när han var med i Tutte Balutto och sa att ja, men generation Z eller vad det är. Så att, och de känner att nej, men de måste vara så snabba iväg hela tiden. Och där känner väl jag att så tänkte jag också, men nu tänker jag lite mer att nej, men nu måste jag framförallt göra det bra här, för att gör man inte bra här så kan man inte komma någonstans. Och leva lite mer i nuet och fokusera på att ja, men jag ska göra min nästa träning superbra. Kalmar borta som vi har näst liksom. När var din åldersångest som störst? Alltså fuck, nu är jag inte 14 längre. Nej, men det var nog när jag inte fick... Nej, vet du vad? Det var efter jag hade kommit hem från Italien. Kom på sommaren, solen sken och hade liksom ingen klubb, ingen ville ha mig. Och så då började jag hålla igång med Akropolis Division 1 och så festade jag på Berns terrass en hel sommar. Så ja. Jag botade min ångest med... Var med och då är det ju också återigen många från den här ligan som jag kan tänka mig att ni alla tränar ihop där och känner att ni alla är någonstans lite lika bra. Liksom, var det nära att du la av liksom? Nej, det var det inte. Nej. Min kärlek till fotboll är för stor. Så att... Men hade du bara tänkt också? Ja, jag tänkte ju absolut på det. Men, men det var långt ifrån ett sånt beslut. Nej, jag fattar. Vad skulle vara det perfekta steget då? Nej, men jag har sagt det tidigare någonstans. Typ Holland eller Felix får väl ta mig till Århus. Ja. Något sånt steg. Det är en annorlunda fotboll framförallt i Danmark. Men jag är öppen för absolut allting. Som vi var inne på tidigare så måste jag ju först och främst göra det bra här. Mm. Vad kan du göra bättre? Ja, men fler poäng. Mm. Jag tycker jag tillför ganska mycket i spelet och i defensiven. Så jag hade ett helt perfekt frisparksläge igår som jag mesade över. Så att jag får väl fråga Saletros och hur man gör. Ja. Och ett bra skottläge. Ja. Där där jag satt höjd då. Mm. Perfekt vinkel. Jag hade bra tid. Ångrar du ditt val att du stack på upp till nej, Uppsala? Nej, det var kul. Det är många som har blivit nästan irriterade på det. Det var inte det min var mening. Kom fram och, fan, är du här? Ja, det var så. Men det var kul att få känna lite allsvenska. Men det hade varit med ja, men det var, ja. Ja. Men det var härligt att känna allsvensk atmosfär. Alltså gå på stan och lite allsvenska halvstukar eller sidosatsstukar och lite ramsor och på väg till fotbollsarenan och se match på TV. Så jag tyckte det var en härlig upplevelse. Det ser man ju hellre Sirius Halmstad än Göteborg Djurgården, eller? Men fan, behåll ju på Djurgården. Ja, men jag hörde ditt citat från att Sirius Halmstad är den matchen man fram emot minst. Nej, det var väl att ta i, men jag ville jämföra med den hetaste matchen. Ja, jag köper det. Jag var tungen och ger dig en lite känga. Det gör rätt i och jag försvarar mig. Men jag, någonstans tycker jag ändå det är liksom in character att Fabbe sticker upp och kollar den här matchen. Ja, 100%. Eller hur? Du ska vara där. Och du satt med Andreas Brännström. Ja. Och ni var båda ganska överens om att Sirius blir att räkna med. Ja, nej, men vi tyckte att det var en väldigt bra insats. Jag älskar Brännan. Ja, han är så, alltså det finns ingen som inte kan gilla honom. Nej. Nej, det var fint. Det var några som kom fram till honom och sa Manuel Lindberg. Don't say it. Nej, ja. Nej, jag skriver under på allt. Ja. Mm. Vad tar vi med oss med om vi ska prata såklart om andra matchen också, men du satt och kollade på Västerås AIK då? Ja, i omklädningsrummet. Eller AIK Västerås. Ja. Men herregud, vilket vilken intensitet Västerås kom ut med och sån extrem energi och gå man på det där sättet borta mot AIK i en premiär och sen så var så jävla fina med bollen. Jag tycker det var extremt imponerande och det såg man lite av i kuppen, speciellt mot Hammarby då, men då mot ett sämre försvar kanske. Så jag blev extremt imponerad och alltså de tar såna löpningar för varandra och öppnar på ytor. Helt sjukt. Och sen så kanske det
de bet sig lite, eller det bet sig själva i andra halvlek när de blir lite trötta då. Men de ska ju vara extremt nöjda med sig själva. Och AIK har väl lite att jobba på offensivt. Så att, och sen så är de ju stabila bakåt. Jag snackade med Axel innan i Sölander och det är väl gamla AIK igen med en 1-0 och stabila bakåt och inte så bra framåt. Ja, verkligen så. Nej, de har ju ett helvete. De är sämre med och utan boll i första halvlek. Där jag blir så otroligt imponerad hur mycket de löper. Men jag kände också att AIK var lite beredda också på att de kommer att storkna här. Sen är ju som alltså Västerås med lite skärpa går ju till en pausvila med 2-0. Det spelar ingen roll att de storknar, för då har de ju avgjort den där matchen. Men AIK kommer ju ut lite bättre i den andra halvleken. Men det är häftigt med alla de här. Och Erik Niva skriver en tweet där med dels Åslund som sticker till Djurgården här nu i sommar. Ser ut att bli en attraktion faktiskt i Allsvenskan. Han behöver ju bara sätta bollen i nät eller slå den sista avgörande passningen rätt. Och sen även han som jag är mest imponerad av, Lindey, på det centrala mittfältet. Hur mycket sprang de i första halvlek egentligen? Och då hade ju Celina och Saletros kommer från en landslagssamling. De hade ju ett rent helvete där på matchen. Ja, nej, det är imponerande att se oss komma från Superettan och direkt leva in och göra sådär mot landslagsspelare då, uppenbarligen. Men här är duell mellan Pittas och han blonda mittbacken. Ja, Marquez, ja. Som jag tyckte också var vilket bra. Vilket djur. Ja, verkligen. Men, riktigt monster. Ja, bra backlinje, verkligen. Ja, och då var ju han... Fredrik, ja, nu vill jag inte uttala hans efternamn. Men, nej, avstängd. Ja, vilket är ju en skandal. Ja, i sig. Tycker vi ju. Men vi kan väl ta det om senare, lite senare. Jag skulle bara vilja fråga, just apropå mittfält. För jag tycker ni har ju fått ihop ett väldigt bra mittfält här med Leo Valta, du och Heijer. Hur skönt är det ändå att ha, för du och Valta kan ju stå och småpassa till varandra en hel match känns som. Men att ni har den brytpunkten i Heijer som kan bli rättvänd och driva mot mål med fart. Att du kan fokusera på det du är bra på då. Att ni har den spelartypen framför er som liksom har ett bra driv med boll. Ja, men jag tror framförallt som du är inne på så kan vi spela på våra styrkor. Och att inte vi känner att nej, men nu är det vi som måste ta fram den. Utan... Ja, precis. Och jag kan glida lite högre upp nu när Leo är så bekväm med bollen som han är. Och sen så kan vi lura upp nästan deras motståndare på mittfältet. Och sen så bara knacka in den. Spela in triangeln. Och sen så in där. Och sen så får han göra sin grej. För han är ju så jävla bra på att driva bollen i hög fart. Så att jag tror att det blir ju någonting att se upp med för många lag. Och jag tror att Melke kommer få en ännu finare år än vad han hade... förra året. Ja, han pratade lite för lite om honom. Jäkla fin spelare. Du får prata mer om honom. Ja, men det ligger på dig. Det är du som ska prata mer om honom. Ja, men jag pratar inte bara om mig själv. Jag pratar om hela Allsvenskan. Det är du som sätter tonen. Du brukar ju vara först på det. Först på bollen där. Ja, man var ju bra i fjol. Mycket möjligt. Du Daniel, jättekul att ha dig med. Vad händer nu? Är du upp till Uppsala och träna eller? Nej. Nej, ni är lediga idag. Vi är lediga. Ja, exakt. Det är lite rassen. Ja, exakt. Nej, men jag ska nog gå hem och dricka en till kopp kaffe. Ja. Sen så slå någon golfbollar kanske på min lediga dag. Härligt. Trevligt, ja. Hur går golfen? Nej, men jag har en ny driver som jag inte alls är kompis med. Nej, okay. Men jag ska väl spela... Jag spelade 50 plus förra året. Runder alltså. Oj, oj, oj. Så det är väl någonstans där igen. Men då ser vi till att ta en runda i år då, tycker jag. Ja, lätt. Jag spelar väldigt gärna. Hur många runder snittar du? Nej, men där vill jag ju ligga. Men det är svårt med småbarnen. Men jag ska nå 30 år. Vad är du medlem? Jag är medlem ute på Lidingö. Okay. Så det är nära om du vill. Vad spelar du? Nu i Uppsala. Ja. Förra den är fin, va? Ja, alltså. Fairway förra året, det var ju klass. Ja. Så att... Jag hänger gärna med upp och lirar. Ja, men jag spelar gärna på Lidingö också. Ja, då gör vi det. Fotbollsgolf har kört i Uppsala. Om någon är sugen. Det är det, ja. Det, vi gjorde det med lag. Om Fabbe. Du är ruggig där. Du gjorde ju hole in one. Det är helt sannolikt. Det var riktigt. Ja, ja. Jag vet inte vad som hände. Var det någon sig och lag? Ja, fantastiskt. Stort tack för att du ville vara med denna morgon, Daniel. Varmt välkommen tillbaka. Tackar. Vi ska ju såklart prata mer allsvenskan när vi är tillbaka. Men först blir det lite break. Icing eller inte icing? Tjenare, hur är läget? Nej. Ingen fara. Han har bara fått en släng av SHL.
Oddset, stolt huvudsponsor till SHL. Han kommer att bli en av världens absolut bästa mittbackar. Bara så att ni vet. Ja. Jag tror inte folk fattar. Det är många klubbar som kommer att ha panik. Panik på riktigt. Säg att man tappar den här någonstans. Då är det ju, då vinner man ju tillbaka. Här inverterade jävla ytterbackar. Ska alla göra det? Ja, nej men allt man rör vid lite guld. Du hade inte så lanke. Torpet kanske får ta sätta sig här. Fortsätter vi så här, då kommer det bli match utan publik och annat skit. Nej, det kan du inte säga! Man känner, okej, men nu är det rimligt. Han har tagit sig till nivå som är för bra för den här ligan. Bli prenumerant på dobb.tv. Är lite mer ödmjuk också i sin... Ja, och förstår det är man... live, Per Ahlstrand. Och du pratar såklart om Daniel då, som var en väldigt bra gäst. Vi har haft bra gäster här i form av både Gustav och Daniel. Mm. Det är väl en generation, tänker jag, som har förstått att man behöver inte säga Bonny så lite som möjligt. Nej. Utan tvärtom så kanske man till och med kan tjäna lite på att vara lite charmig då. Precis så. Det är inte så dumt. Nej. Men fint, alltså, när Dahlgren åkte ut där 2020, då var det ett mittfält med... Jag vet inte om alla spelar centralt, men då var det ju Stensson, Hampus Lindell, Samuel Lidholm. Just det. Mm. Det tog det fart därefter. Ja, och det är som det där. Det var väl Västerås åkte väl ur med Lindelöf och Marcus Danielsson var som mittbackspar. Ja. Eller slogs i bottenstid i alla fall i Superettan. Det var ju ett ganska bra mittbackspar som sen spelade EM tillsammans. Ska jag säga vad det är jämnt? Allsvenska skytteligan. Det är jämnt i allsvenska skytteligan. Ja, det är det. Ja. Det är ingen som har gjort mer än ett mål. Nej, det har du poäng i. Visst är det märkligt? Ja, det är det. Det är jättemycket mål. Mm. Precis, när det gjorts många mål. Ja. Och tre självmål var under första gången. Mm. Ja, där har vi redan hela. Med och slåss. Vi ska ju såklart prata mer allsvenskan. Det har ju varit väldigt många matcher och det har hänt massor. Många mål, men bara en mot skyttar då. Men först måste vi ta en kik på Tradera-resan då. Mm. Där vi... Operation Old Firm. Så gärna vill att ni ska in och buda då. Yeah. Så att vi får ta oss till Old Firm. På men vad tror du att det sker från ovan? Eller? Nej, men jag kommer. Det kommer. Men vi kan väl ta en kik på hur det går och vad vi är uppe i. Eurotalksoffan finns ju där ute. Ja. Yeah. Det måste man ju lägga beslag på. Får kanske inte plats då i allas lägenheter. Men det man kan göra är ju köpa den. Så skänker man den till Christian Borrell också. För det är kanske han som ska ha den där hemma. Eller... Rolig grej att ha i lobbyn på ditt företag också. Med en liten plakett över. Verkligen. Vilken bra precis. Start på ett möte. Ja. Och det har inte hänt någonting sen igår då. Eller hur? Nej. Men det är 2000 kronor då som det kostar att köpa jultakssoffan. Som det ser ut nu, ja. Ja, som ser ut nu. Får vi se var den landar på. Vi ska slänga in fler saker i vår utförsäljning. Jag tycker, som sagt, 2002 är det. Till en början så kan vi i alla fall anta att det där är en bajare. Att man kan lägga in sitt SM-guld. Precis. Som Djurgården dyker upp. Och, gör, och sen kommer en AIK-are och sen så... Det kommer en Djurgårdar och sen så säger en rik Malmö FF-supporter och lägger 2023. Just det, och lägger 40 000. Mm. Ja, precis. Nej, men in och lägg bud. Se till att vi kommer och löser ett riktigt bra resereportage från Glasgow. Mm. När vi ska gästa Gustav Lagerbielke och titta på Celtic mot Rangers. Mm. Spelschema är inte släppt ännu, men ja, vi kommer ju ganska långt på den här summan. Men vi vill ju göra det ännu bättre. Precis. Och bättre förutsättningar. Ja. Kanske därför folk inte budar. De vill inte att vi ska åka och ha det bra. Nej, men ju mer pengar ju roligare content kommer precis. Att släppa på. Lite mer grejer. Har ni sett han på YouTube som åker till Paris och så har han 0 kronor? Så ska han ta sig runt i Europa. Så börjar med att sälja en vattenflaska. Just sånt vore kul att göra där. Mm. Ja. Så kanske vi nöjer oss här. Speciellt. Nej, men för helvete. Och så ska vi lösa. Vi säljer det. Ja, verkligen. Ja. Vi swishar tillbaka pengarna. Ja, och så gör vi som Fabbe tänkte här. Men det är en rolig program. Ja, det är. Och så börjar så det är definitivt. Fortsätta. Sen tycker jag alltså, att fler grabb och tjejgäng där ute ska ha Tradera som verktyg för att uppfylla det här själva. Ja. Kliv in i garderoben. Det är väldigt enkelt att lägga upp eller vinden. Annonser. Eller vinden. Mm. Och sälj saker.
och samla ihop till en resa. Det är en jättebra idé. Det kan vara något annat. Och nu har jag liksom, även om inte jag har lagt ut så mycket än, jag är liksom, jag är dålig någonting? På att titta. Jag skulle någonting? Behöva ha Robin med mig hemma och där du får peka något ut. Gammalt det där kan du sälja. Nintendo 64 eller någon gammal Rolex-klocka eller någonting. Ja, nej, men jag får nog skicka iväg någon av alla Rolex-klockor. Jag har en Apple Watch. Och den kanske får åka med. Den släpper inte. Nej. Bra, vi tackar Tradera för att ni är med och gör fotbollsmorgon möjligt. Vi ska titta på en tisdagstrippel. Utmärkt. Från undertecknad. Mm. Och det här är en trippel som lever över hela Premier League-omgången. Det är ju midweek! Det är ju... Spela free hit! Nej, det är det inte. Nu tar vi lite senare. Nej, ghost ship lag. Ja, verkligen. Ja, för nu blev det väldigt mycket internt här. Men du, Fabbe har ju väldigt roligt åt vårt fantasy-lingo. Mm. Ja, som vi har här på kontoret. Och just midweek tycker du är extra roligt då. Ja. Och det gör vi med. Här har jag knopat ihop en tisdagstrippel där vi ser att det kommer smälla i matchen West Ham-Tottenham. Yeah. Här blir det fullt ös. Du är tveksam. Ja, men väldigt låga odds för den mållinan. Ja, men av anledningen att det är två lag som inte kan försvara, men det är två lag som kan ösa på framåt. Mm. West Ham ser ju fina ut igen. Ser bättre ut nu i alla fall. Paquetá är tillbaka. Blev ju tappad ju 3-1 till 4-3 mot Newcastle. Mm. Och nu kommer Spurs på besök. London Derby och ett Spurs som har mängder utav alternativ offensivt. Och jag tror att det går över 3,5 mål då till 1,97 gånger pengarna. Sen har vi Liverpool. -2,5. Det är ett jättebra odds. 1,75. Mm. Jag vet att det är United som väntar till helgen. Men det är Sheffield United som är helt makalöst usla faktiskt. Och det är Liverpool som kan ta ytterligare en poäng i ligan genom att förbättra sin målskillnad. Just nu har Arsenal den bästa målskillnaden. Men Liverpool har möjligheten att gå om här då. Även om Arsenal också möter Luton. Så vi får se här då. Men jag tror att alla mål blir viktiga. Mm. Det är Salah som är målsugen. Och Nunez är ju alltid målsugen. Så att, Liverpool -2,5. Och vad innebär det då, Robin? -2,5. Nej, men det betyder att Liverpool måste vinna med 3. Ja, eller mer. Ja. Jättebra. Nu kan du det. Och då kan du även vad Manchester City behöver göra. Ja, de måste vinna med 2 eller mer. Ja, mot Aston Villa. Och då just kommer Fabbe säga emot. Men Ollie Watkins är skadad. Ja, ja. Nej, men jag tror City vinner. Ja, de behöver ju verkligen poängen här nu. Jag tror att Villa får det kämpigt här när de har hotet framåt. Mm. Förmodligen borta då. 21.00. Onsdag. Ja, okej. Okay. Onsdag. Mm, ikväll. Men ikväll är det här är ju trevligt, för den här trippen lever ju förhoppningsvis hela om vi inte går bet redan ikväll då. Men då är Spurs ikväll, sen har du City och onsdag. Ja, vi Spurs ikväll? Ja. Ja, men grymt. Mm. Då inleder man, då har vi ju först Österdegerfors. Ja, och det är alltid kul att jobba mål. Spurs. Alla de här behöver, här behövs det mål. Mål, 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 mål. Spurs är enda laget man behöver kolla på nu. Fan, det är ja, roligt det. Dem. Ja, men det är helt överlägset. Ja. Ja, men de är underhållande. Bra, oddset är en produkt från Svenska Spel, Sport och Casino AB. 18 år gäller, stödlinjen.se då, om man har problem med sitt spelande. In och rygga, yeah. Så får vi en liten peng till helgen. Hörrni, nu måste vi prata mer allsvenskan. Jag är så taggad på det. Vi kommer att ringa upp AIKs nya ytterback Eskil Ed, så vi kan ta lite mer AIK-sur när vi närmar oss där. Men vi måste väl börja på Gamla Ullevi. Du var på plats igår på Studenternas, Fabbe, men jag... Svårt att undvika resultatet, ja, det... när det stod på resultattavlan på Studenternas. Ja, jag förstår det. Då får vi titta bort. Men det var ju faktiskt en sån här match när man sitter från soffan och njuter. Mm. Alltså det var sån otrolig inramning på Gamla Ullevi. Med Alme på plats, snart skiner Poseidon. Det där tifot, solen strålar. Mm. Och det var ett IFK Göteborg som verkligen klev ut och imponerade på mig. Alltså, har du sett matchen i efterhand? Ja, absolut. Ja. Ja. Håller du inte med mig? Jo, alltså de är ju bra, men du skriver att de var riktigt bra. Men, det för, ja, men då kanske jag hade för, lite lägre förväntningar då på Göteborg. Men man märker att alltså, Djurgården... Inte, absolut inte utspelade. Nej. Vi har inte kommit till Djurgården. Det är en ganska jämn match. Men härlig intensitet från Göteborg. Skapar ett tryck och visar på att vi räds inte det här laget som gått så bra i kuppen. Utan vi går för alla 3 poängar. Kanske att man ändå kände att det fanns en avsaknad av den där tunga anfallaren inne i boxen. Att det är lite småtrevligt ut på kanterna. Men att det händer lite för lite inne i boxen. Men intensiteten var där och trycket var där. Och det varar i 30 minuter. För sen händer det någonting i den här matchen. Var det 30? Det låter väl. Jo, jag tror att han får andra i
Säga att mål förändrar matcher, men tidigare röda kort punkterar ju matcher också. Ja, men jag blev så här, jag blev så jävla ledsen på så sätt att jag blev berövad. Nej, men jag förstår att alla Djurgårdar, yes, nu tar vi den här matchen. Men vi... 27, ja. Någorlunda neutrala. Ja. Ja, vi blev ju berövade på en jäkla fin match där. Som jag vet, jag tror väl kanske att Djurgården till slut vinner den här matchen ändå då. Men Göteborg med den starten har ju alla möjligheter faktiskt att kanske få med sig ett bra resultat. Framförallt en bra insats att bygga på. Nu blir det ju andra rubriker kring den här matchen. Mm. Och det är en islänning som gör bort sig fullständigt. Ja, det andra gula är ju faktiskt... Men ska vi ta det första? Är det någon som tvekar på att det är gult kort där? Nej. Nej. Jag har inte sagt någonting. Nej, jag vet. Men varför... Men jag fattade... För jag var ute och sprang och hade den här på radion. Så det var lite svårt att bedöma sen. Men du fick skit för att du sa att domaren gör en... Jag tycker att man måste lyfta fram lite domare ibland också i den här diskussionerna. Ja, och då han gör en otrolig match. Mm. Vilken, alltså, att ta alla de här besluten... Straffen också. Jag ser inte den från soffan faktiskt. Nej. Jag vet ju att Hummet gör så. Men det gör väl alla. Han fäktar med en hand. Men det gör ju alla i den där sekvensen. Att ta en rövare och hoppas att domaren ser det. Mm. Han ser det. Det är en solklar straff. Och då att Gustav Svensson, jag förstår kanske att man är lagkapten och kliver ut och försvarar. Eller man blir ju Bagdad Bob där. Han som omdömer. På domaren. Ja. Alltså, och jag vet hur jag funkar som supporter. Hade det här hänt mitt lag. Jag kommer ihåg när Stefanelli tog av sig sitt andra, tog av sin tröja. Jag var så rasande på honom. Mm. Det var nära att kliva ner i spelargången. Alltså jag hade inte lagt någon vikt vid någon domare här. Det vet jag. Det vet jag. Utan det Tordasson sysslar med där. Det är så uselt. Det är så uselt att man borde bli avstängd internt. Och jag, som Gustav Svensson, jag hade inte tagit någon intervju. Jag hade klivit in och skällt ut den där jävla träningen. Men tror att det är... Och det säger jag inte som supporter av ett annat lag här. Kanske han gjorde det, det vet vi inte. Kanske att han gjorde. Ja. Men kan det vara ett sätt att få domaren ur balansen eller något? Men jag tänker domaren kollar väl klippen i paus också. Så han vet väl att han har gjort rätt. Ja. Då går vi inte in och kollar haltesvis snacket heller. Nej, det är sant, det är sant. Vad säger Svensson? Stå bakom. Nej, det är ju han har in. Ja, det var synd. Jag får kompensera. Tänkte inte på det. Nej, men också så här. Och jag köper inte snacken om att så här, han är på boll. Det spelar väl ingen roll när det är så bryskt. Mm. Alltså, om man slaktar en spelare och man säger att jag träffar bollen och bakifrån. Jag tycker inte det är rött, men det är gult. Mm. Såklart. Säg något. Men jag har inget att tillägga. Nej, okay. Du, och då vet och Schüller. Dock ska ju sägas att det är ju, han har ju otur här, Schüller. Ja, fy fan. Det är som fruktansvärt. Du sa benbrott. Det är, men de snackade ju om det. Ja, men det är inte bekräftat. Nej, absolut inte. Men de pratade om det. Jag har ingen aning. Och han tydligen rullstol på flygplatsen sen har det rapporterats från. Så det är jätteolyckligt såklart för Schüllers del. Och jag tycker också att Tordasson... Det är inte en sån brysk match att heller. Nej, så det ska inte klandra honom. Han har jätteotur här. Mm. Men det är ju ett gult kort. Mm. Och då tar det här nästa gula kortet på mitt plan. Mm. Ja, men han släpar efter med benet. Nej, det är helt ingen. Göteborg har varit så bra. Mm. Nej, klart. Det är ju... Och sen tar ju Djurgården över såklart. Ja. Men sen är det ju... Jobbet ska ju fortfarande göra. Absolut. Så jag tycker att Djurgården höjer tempot där och... Ja. Men du kan väl också se att det är ett rött kort som förstör din neutral kul i match. Ja, vi tänkte väl. Ja, nej, men jag tänkte så här, kommer det där i 70:e, då kan ju Göteborg kanske överleva stormen. Mm. Men nu kommer det i 30:e. Jag har sett Djurgården göra mål mot ÖIS med 9 man. 2009. Ja, det var också plats. Ja. Kappa. Nej. Jo, var det inte då han ran igenom på topp? Nej. Haginge och Millic på straff. Ja, men jag vet det var, jag gick ju på... Sista då nyttjade min pressakkretering ofta och gick på Djurgården och njöt. Det var så kul då att gå till stadion och alla var så arga. Det var helt otroligt. Det var helt otroligt. Satt där på pressläktaren och var mös. Wille Bäckström. Men ändå såhär. Åh, så bra. Men ja, nu går jag inte lika ofta då. Men de... Ja, men släpp det nu. Nu har du pratat om utvisningen i 5. Ja, men Djurgården gör det ju bra så. Ja, men sen tycker jag Djurgården. Och sen att få den där straffen. Det är klart, det är en ytterligare motgång Göteborg får. Och sen rullar det på. Och sen blir det ju aldrig någon match av det. Så. I ett parallellt universum, om man skulle göra om straffregeln och börja om. Så är det där mest straffiga som går. Han räddar ju bollen. Mm. Alltså, det är ett skott som är på väg mot mål. Ja. Det är om någonting. Ibland när den lobbar upp och studsar upp. Sitter. Ja, precis. Så den där kan ju verkligen göra skillnad om man inte har handen där. Så att det, för mig är det där...
Jag vet inte vad det står i regelboken exakt när den studsar från benet och sånt där, men det ska ju, han hindrar ett mål med sin hand. Ja, visar ju på att Nyberg inte behöver någon VAR-verktyg. Han har ju skarpa ögon. Vet om det kan vara, för det tar lite tid. Mm. Det kan vara linjedomaren också som skriker, där har du en straff. Just det, Glenn. Men ja, bra Djurgården och Lukas Bergvall. Ja, jag tycker så här att innan går man till Premier League här nu, då måste man ju faktiskt dominera allsvenskan. Mm. Och det gör han ju. Ja, så kan jag, väldigt, väldigt enkel analys av det där. Nej. Jo, väldigt enkel analys. Nej. Men, är det på den nivån, du ska ta det där säkert, om det ska vara rimligt, så ska du vara på den nivån han är nu. Mm. Ja, absolut. För annars blir det utlån, eller? Ja, det kanske blir ändå. Vet, det kan det bli ändå. Men det kan vara för stor steg. Du kan ju ha dåliga matcher ändå i allsvenskan. Självklart, alltså, men det har jag inte haft nu. Nej. Han har ju varit otrolig i alla, och kliva in i en sån här match och vara bra igen och... Och var bra i derbyt. Men det är väldigt bra i många olika typer av matcher. Det är kul nu att han har adderat skallen med ett område där, som jag tycker att där finns det, har funnits förbättringspotential. Mm. Att han har gjort två på skallen nu. Jo, men han har ju vuxit en decimeter i veckan. Ja, jo, jag vet. Nej, men alltså, han är 2,20. Men han är ju väl upp mot nästan 1,90. Ja. 1,87. Att då gäller det att du är bra på huvudet. Mm. Tittar du toppspelarna i Europa? Alltså, de är ju bra tekniskt och bra fart, så men de är ju också väldigt bra på huvudet. Mm. Och... Men det finns en annan spelare i det andra laget som också kan spela i den där ligan snart. Malik, eller? Ja, han är bra. Jättebra. Otrolig spelare. Mm. Mm. Ja, vilken frenesi han spelar med. Ja, helt galen. Nej, men alltså, han älskar sina mittfältare som bara suger tag i motståndaren och släpper inte greppet om. Ja, nej, precis. Är så intensiv. Ja. Alltså, vilken mardröm att möta. Va? Ja. Och jag tycker att han visar också kvaliteter framåt. Alltså, det är en otrolig spelare. Mm. Så där har ju Göteborg... Han kommer i stor underhållning. Då. Nej, men han, jag vet inte vad han går i nästa steg. Det kanske är ett mellansteg. Men honom är inte otänkbart att man ser i topp 5-liga. Eller det ska han. Ja. Bra spelare. Mm. Någon annan du vill lyfta fram i Djurgården? Men jag tycker ju Marcus Danielsson är ju helt felfri den här matchen. Ja. Jag tror att så någon statistik att han missar en passning, han sätter alla längre passningar, han förlorar inte en luftduell. Mm. Och han har ju den här förmågan att när han hoppar upp i en nickduell, han vinner dem inte bara, utan han kan också adressera dem till sina medspelare. Där har han ju en egenskap. Och jag har ju sagt innan säsongen, 10 mål i år. Vi bokade. 10 mål. Vad ska du ha? Middag. Svartingen, så vet jag. Ja, Svartingen. Nej, men okej, vi lägger lite. Nej, vi lägger lite. Du har ju sagt 10. Ja, skakar hand på den här. Ja, jag vet, men jag har inte släppt den. Nej, jag vet inte om jag vill. Över under 7,5 då. Var lite schysst. För jag tror, skulle jag ha stor motivet. Ja, biter med handen. Ja, jag skulle inte säga 10, men jag tror att det finns potential för det. För han är så dominant i luftrummet. Den är jag osäker på, Så, över 7,5. Och så här, skulle han få en bra sång, bra utdelning. Det kommer ju kvitt. Du kommer ändå vara back 3-4 middagar. Jag måste ju skriva upp alla nu. Ja, det du var där ute. Jag hoppas att någon tittar och lyssnar och håller koll på Fabbes val. Bara skicka en 10 kassa. Vill man ju skytteligan på en dålig allsvenska. Synnerhet nu då med bara enmålsskyttar. Ja, nej, men han är bra. Det är ingen snack om saken. Men återigen, jag tycker att Göteborgs första halvtimme. Ja, jag vet, men det har man sagt nu i 8 år också. Att de kommer ut med stark energi. Och så. Det är ju... Axén är helt tokig i halvtidsvilan. Eldade igång honom också. Vad tyckte de om det där? Han var ju helt galen. Och så han säger det i paus. Man pratar om att man ska komma ut med energi. Och så gör man det. Men någon jävel är övertänd och så raserar han. Ja. Men det jag tycker har varit lite problem i Göteborg flera år. Att de kommer ut med den energin som du säger. Men sen när matchen börjar sätta sig. Mm. Då är de det sämre laget. Mm. Men i, men i år ska de ju bli bättre med bollen. Det är ju... Men nu var det ändå en halvtimme det varade. Jag tycker Göteborg är bra. Jag tror att de kommer vara ett stabilt lag i år. Men Abraham får komma in i mål. Så att det är också bra för Göteborg. De behöver ju någon som bidrar där framme. Ja. Segt för sätter till dem där. Alltså, att få släppa den. Det är orent. Groda. Är det? Ja. Rätt ut i slottet. Det är till en touch på Danielsson i skottet. Ja, men då anställs. Var ju inte felfri. Då pulade jag. Elfsborg kan inte vara nöjda med sin premiär. Upp i ledning 2-0. Spelade väldigt bra enligt Fabbe, men tappade till 2-2. Ja, men de var så där Elfsborg bra igen.
kväver Värnamo. Mm. Ligger där och väntar och sen när de vinner bollen, pang, ställer om och skapar målchanser. Seneli väldigt bra som väntat. Hedlund har fått upp fart igen. Elfsborg så bra ut. Sen kommer det där skottet. Mm. Och så står det 2-1 och så börjar man darra lite. Och sen är en ganska svag andra halvlek av Elfsborg. Och man gör ju ytterligare ett mål med ett skott utanför straffområdet. Så jag tror att de som besökte Borås Arena, Elfsborg-supporterna, jag tror de gick hem och tänkte, hur fan kunde vi tappa det här? Mm. För att Elfsborg är, i första halvlek är Elfsborg bra. Så, och, men de tycks ha väldigt svårt i premiären. Premiärer. Det här är fjärde raka premiären utan seger. Mm. Sen har det varit bara tre torsk. Förra året förlorade mot Häcken. Året dessförinnan Mjällby. Och sen 2021 Djurgården. Så de har ju mött topplag visserligen. Men de har svårt att ta tre poäng. Det är ju segt för dem. För de har ju haft en jobbig försäsong här och upp. Och många är skeptiska. Och att då gå upp i en 2-0-ledning och känna att Nej. Lite som Bayern så här, yes, nu fick vi starten här. Nu börjar vara det nu vi ska vara bra. Och så gör de det bra, men tappar ändå poäng. Nej, exakt. Och Hedlund skadad. Ja, just det. Han gör ju mål och sen tvingas han kliva av. Vet inte vad det är för prognos där, men han ser ju bättre ut. Och det är ju väldigt positivt, för Elfsborg behöver ju ha bra yttrar. Så här, de har ju inte förlitat sig på någon nia under de senaste åren. Det är ju yttrarna som har gjort målen. Och, utan det ska ju vara en Frick eller... Ja, nu har man väl... Man tror ju mycket på Abdullahi där. Som på chansen längst fram som ska göra mycket mål. Men... Seneli... Hur var han? Han var bra. Han borde gjort minst ett mål i den här matchen, tycker jag. Mm. Blir gulsvart... Han ser väldigt bra. Han kan ju lira fotboll. Ja. Så han kommer ju... Mm. Häcken eller Elfsborg årets flock? Ja, men jag brukar mer jag börjar mer luta åt kommer vi ändra det här nu. Häcken har du lunch. Jag har ju Häcken 3, men då måste de så här Häcken ur. Häcken 10 självmål så kan händer överallt. Ja. Kronofogden kommer. Lyxfälla grejer. Lunch. En miljon. Det är inte klump. Vad fan är det? Jag har träffats. 2400 spänn till Andreas Sundberg. Du följer ju inte ens honom. Gustav Jakobsson. Utan min Robinson. Vad fan har kett på Fransén? Ja. Ja, det är... Men vad sa du? Rangers-kepsen dyker upp på Fransén. Vad är det för färg ens? Berätta nu. Vilket, vi har... jag kommer inte säga det efter en omgång. Det kommer hända mycket, men... Jag tror att många lag, kanske jag själv, hoppas på att den där lägger beslag på den där tredjeplatsen. Den är lite up for grab, kanske. Kanske. Eller hur? Kanske. Ja, Malmö där uppe, sen har vi Djurgården och sen så... Nej, men i Häckens fall, det är så här, förra året kunde de släppa in 3, för de gjorde 4. Men i år kanske de inte har den där spetsen, och då måste de ha ett bättre försvarsspel. Och målet de släpper in mot Mjällby, det är ju slarvigt, det är på ett inkast. Alltså, och så ändå så slarvar man med att inte skydda de farliga ytorna i boxen. Och i år har de inte den spetsen att förlita sig på, så Häcken måste utveckla sitt försvarsspel, för det är... Det kommer krävas att de gör ett mål och släpper in 0. Mm. Och inte göra 4 och släpper in 3. Nej. Så. Hörrni, vi måste snabbt vidare här. Vi ska strax prata lite mer AIK med Eskil Eda, nya norrmannen. Men lite tifokamp då, snabbt. Vilka var de stora vinnarna då? Ska vi kika? Eller hur har vi gjort det? Där har vi väl ett helt makalöst tifo från AIK. Mm. Det är faktiskt... Hur gör man det där? Ja, det är en jättebra fråga. Det slog mig idag att det heter ju OH för att det är över huvudet på folk. Jag tänkte så här, är det en overhead-maskin som man projicerar och sen målar? Det kanske det är. Alltså, eller... Jag vet inte. Men jag tror det. Ja. Ja, det är... Kunskap. Ja. Här är det ju... Det här från Asterix, va? Ja, just precis. Det. Kommer inspirationen ifrån. Mm. Och just den här kampen som vi bedriver här. Ja, men titta här, va?
Möllerberg, Reinfeldt. Sug in det där. Mm. Och var stolta över det vi har i denna, i detta avlånga land. Ja, det är en stilig käftsmäll. Det är en ruskig käftsmäll. Mm. Som jag tror kommer sprida sig ut i Europa. Mm. Och många VAR-motståndare där ute, vilket finns i ligorna, kommer att känna avund. Det faller på i ett internationellt viralt är att det är väldigt bökigt att översätta all text. Precis. Men att man hade gjort det då på engelska. Ja, men precis. Ja, exakt, exakt. Det hade man kunnat göra. Men bilden är ju tydlig. Ja. Är det så snyggt så att... Ja, det kvalar in väldigt högt upp. Mm. Alltså budskapet är ju nummer ett. Ja, men det, budskapet men det, är ju... Ja. Alltså, ja, men också tillsammans det, ja. Med... Nej. Ja, nej, det går och, inte att säga något annat än att de vinner. Muren också, att AIK-tonen är med där och sånt där. Mm. Att man gör sådana små detaljer. Just det. Och så Grötia var ju en, att Malmö där nere, i, längst ner i Sverige så står det ju Grötia. Just det. Det är det AIK-solen också? Ja! just det, det är rimligt. Är det väl, ja, det är bra. Ja, vackert. Vi tar oss vidare. Göteborg, Bayern. Ja, det här är ju sin enkelhet. Ja, det är snyggt. Eller hur? Ja, visst. Du är ljuset i gläntan, mitt mål för all längtan. Det här är ju du från... kärlek, hopp och tro. Det är från den här Bayern-låten. Ja, just det. Alltså med Magnus Carlsson och... Och Bayern. Vi ses snart igen. Va? Precis. Mm. Ja, men... Och så bara liksom grönt. Mm. Väldigt snyggt. Snyggt. Effektfullt. Vi tar oss vidare. Mm. Norrköping. Ja. Vad står det där då? Äran och hjältarnas stad. Mm. Mm. Också fint. Här får man ju säga att jag inte ser allt. Janne ute till höger där. Just det. Ah, snyggt. Och sen med pokalen. Just det, precis, från... 2015, det måste ju vara... Så det är väl från... Är det fyra senaste gulden? Ja, eller är det fyra olika? Ja, kanske inte fyra senaste, men nej. Det är väl från fyra olika guld... Är det Mitov där med grön målvaktströja? Nej, det är tidigare. Det är väl från deras guld innan det. Ja, jag har inga briller på mig, nej. Så jag ser ingenting. Men jag måste säga att de har gjort... Min gissning här nu är bara på vrålvåld. Jag har inte sett den här bilden tidigare. De två första bilderna är från svartvit tid, eller att det är svartvita bilder. Det görs inte så bra. Det ser inte så svart ut. Det är inte färglagt ut, tycker jag. Okay, fattar ni vad jag menar? Förstår. Mm. Framförallt kanske den bilden till höger. Ja. Ja. Men det är också coolt, såklart. Vi kör vidare, va, Kalle? Så skickar du upp Eskil när han är med, va? Ja, jag ser när han är med. Han är med oss. Ja, men då tar vi oss och sen dit, fortsätter då. Vi lite efter. Ja, vi hinner nog inte det. Nej. Okay. Jag har en ytterligare spännande gäst än 8.45. Ja. Mm. Då så, hörni. Han kommer från Norge. Han anlände för mindre än en månad sedan. Han har genast tagit en startplats i AIK och har nu fått smaka på hur det känns att vinna på ett kokande Friends. God morgon och varmt välkommen säger vi till ytterbacken och norrmannen Eskil Ed. Tusen tack. Du, hur är läget så här dagen efter premiärsegern? Nej, lite trött. Lite ont i kroppen, men ellers bra. Ja. Härligt. Vi har precis kollat igenom lite olika tifon här från premiäromgången. Och vi slog fast att AIKs tifo vinner. Vad säger du om det du klev ut till igår och några stå? Nej, det var ganska mäktigt. Det var otroligt göj. Jag har aldrig varit borta i något liknande. Så det var en otroligt god känsla. Otroligt göj. Ja. Har du någonsin tidigare spelat inför så mycket publik? Nej, jag har spelat i cupfinalen i Norge och där var det väl 10 000 short, så det här var något nytt. Mm. Hur viktigt var det för dig med den här alltså när du valde AIK, hur mycket sålde Berntsen in intresset för AIK när ni satt och förhandlade? Nej, det är ju absolut en stor del. Det är knåligt lägga skjul på att AIK är en jättestor klubb och med massa intresse runt sig uansett var de ligger på tabellen, så det var en stor faktor det för att jag skulle komma till AIK. Men pratar man någonting om det i Norge? För vi jämför mycket så här, Sverige, Norge, Danmark. Norge är väldigt bra nu på uppgång. Danska ligan är väldigt stark. Vi måste hänga på i Sverige. Men pratar man någonting i Norge om supportkulturen i Sverige? Alltså det är inte något som... Jag ska säga, det är inte något man... Det är inte en stor snackis, men jag tror det är något man alla ganska säkert, alla vet det, alla ganska klara över att det är
att fotboll i Sverige är ganska mycket större. Jag fick lite chock när jag kom hit, för jag visste inte att det var så pass mycket större, men men det är inte, det är nog man vet. Så jag förstår. Men är det en snack i Norge att man, att Sverige halkar efter sportsligt då? Det är det som jag kanske. Alltså det, man har ju fått med sig i Europa speciellt att Norge har fått ett stort steg, att man har klart att etablera sig nästan i någon europeiska konkurrenser. Men det är igen då, det är lite vanskligt att se hvor man ligger och ja, hvor man egentligen ligger i Europa förhåll till varandra. Bussmottagningen fick du också ta del av igår. Hur var det? Det var otroligt gøy. Det var mäktigt. Så mye folk, jeg tipper alle, kunne ikke få sett bussen igjen, for det var helt kaos. Så det var veldig morsomt med en sånn velkomst. Ja, og selve matchen da, vi börjar med laget som helhet. Hva tycker du om er innsats igår, 1-0 hemma mot Västerås? Nei, altså, det sitter ikke igjen med en kjempegod følelse spillmessig, for vi har mye mer å gå på. Så Västerås tar oss lite på aggressivitet, och de är nästan bättre än oss i första gång, men allt i allt så skapar en god del chanser, så kunde skort fler mål, men det kunde Västerås också gjort. Så spelmässigt är inte helt topp, men vi vinner på en dålig dag, så det visar lite karaktär också. Hur svårt är det att möta ett sånt lag som löper så mycket och är men väldigt starka i sitt man-man-spel? Nej, det var tufft. Vi hade problem i stora delar av kampen, så det var tufft, och de var disciplinerade, och du ser lite där när man rycker upp hur mycket man har lust till att visa att man har något i ligan att göra. Och det syns Öster också var fryktligt god på igår. Jag var imponerad av din insats. Jag har inte hunnit se så mycket av dig ännu. Du har ju pratat om att du både kan spela höger och vänsterback och även längre fram i banan. Om vi börjar med insatsen igår, vad känner du själv? Är du nöjd? Nej, jag känner att jag hänger med. Det är ju en ny liga. Jag har inte känt lagkamraterna mina så allt för länge. Så det var en god känsla att jag kände att jag hade något på banan att göra, och och följt att jag hållit nivå och hade nog bidrag med. Så det tycker jag var en god känsla. Var är du, vilken position är du bäst i? Alltså, jag har spelat lite 50-50 på bägge bäcker. Så för min del har det inte så allt för mycket att säga. Jag spelar där jag blir sagt att jag ska spela, så har jag egentligen inte så mycket för mening om var jag är bäst. Har det bara blivit så att du har spelat mycket vänsterback, eller att du har kvaliteter som gör att du passar som vänsterback trots att du är högerfotad? Nej, det har ju en tidigare klubben jag spelade, så var det en del skador, och då ändrade jag på vänsterback, och så passade det väldigt gott i en wingback-roll där. Så men igen då, jag är god, ganska dribbelstark och rask, så det passar. I alla fall med högerfot kan man blir man lite mer oförutsägbar, så det bägge det passar egentligen. Ja. Är du förvånad över att det har gått så snabbt att du har tagit in i elvan? Alltså, vi har ju sett, nu har ju Tyckosen visserligen varit lite skadad här då, men AIK har ju haft två ganska givna ytterbackar här under försäsongen, och Henning Berg är väl inte känd för att göra jättestora förändringar i elvan, men du klev rätt in igår och startade matchen. Blev du förvånad själv? Ja, alltså det är väldigt, väldigt glad för det. Jag var inte nog säker på att jag kom till att komma rätt in här och spela, som du säger. Så tror jag vet inte om Henning är så glad i massa ändringar rätt för en premiär. Så jag är väldigt glad att jag fick möjligheten. Så är det bara min jobb att ta den när jag först får den. Hur har första tiden varit i Stockholm här nu då? Trivs du i staden? Jag är väldigt förnöjd. Familjen min har varit en liten tur över och fått ett väldigt, väldigt gott intryck av Stockholm så långt. Har du hittat något smultronställe ännu? Är det någon restaurang eller något fik som du gillar? Nej, jag har inte haft tid till så väldigt mycket. Jag har varit mest fokus på att träna och komma lite till rätt först. Och dina intryck av klubben då, AIK? Vad känner du kring laget och klubben i stort? Jag har fått en väldigt, väldigt varm välkomst. Så otroligt
väldigt tacknämlig för välkomsten jag fått av både stöttapparater och spelare och fans. Vad är det konstigaste med Sverige? Usikker, jag är väldigt, väldigt förnöjd så långt. Så det... Billig mat kanske? Så negativt. Ja, det är käckt. Var det många som blev förvånade här över att du valde att gå till AIK? Du är ju U21 landslagsman i Norge och kanske trodde att du skulle ta ett större steg ut i Europa. Vad var det som gjorde att det blev AIK för dig? Jag tror det är en fin en blandning av att jag hade varit väldigt, väldigt många år i klubben jag kom från. Var väldigt sugen på att pröva något nytt. Jag hade lust att pröva något nytt. Och när Thomas Berntsen kom på banan med ett väldigt, väldigt intressant tillbud, så blev jag lite mer känd med AIK och lite vad de har att tillby. Och då följde jag att det steget är ett positivt steg på många måter. Och ett fint steg för mig för jag eventuellt tar ett större steg. Så jag syns att egentligen det passar mig väldigt bra. Mm. Vilka spelare i AIK har imponerat på det här av första träningsveckorna? Omar, Parash och Anton också är Saletros har varit imponerad av. Och det är massa talent också i AIK som har imponerat mig också, så det är en god del. Mm. Vad tror du om årets säsong då? Vad har ni för ambitioner? Nej, det är att ända på topp tre. Spela Europa nästa år. Hänga med i toppen. Vara med i guldkampen så länge som möjligt. Och ta det lite därifrån. Men ambitionen är absolut att komma högt på tabellen. Ja, det låter bra det. Hur ser dagen ut nu då? Är det träning som gäller eller har ni fått ledigt? Jag har fått ledigt, men jag ska ta en liten tur ner på Kallberg och få ut lite grann av gårdagens kamp. Ja, det är bra. Du fick några smällar där, såg jag, under matchen. Så det kan vara bra att få ordning på det. Jättekul att ha dig med den här morgonen, Eskil. Och stort lycka till nu med säsongen i AIK. Tusen tack. Ha det bra. Tack. Hej. Ha det bra. Ja, men det här ser man ju lite skillnad. Nu kommer AIK från en liten annan sportchef då. Men här är ju en liksom väl scoutad och liksom följer den tråd som jag hoppas att AIK ska, som supportrar, ska bygga vidare på. Nej, men liksom jobbar hårt. Han var ju väldigt populär i Lilleström på grund av det vi såg igår, att han jobbar väldigt hårt, snabb, fin med boll. Liksom. En liksom gedigen fotbollsspelare. Och det tror jag att AIK kommer att må bra av. Och att han kan spela på båda kanterna. Och det märker man ju i fotbollen. Att just den egenskapen att man kan spela på flera positioner, det vill man ju försöka nyttja. Ja, verkligen. Du är tacksam som tränare, men frågan är om det, tror ni, jag kan för lite, men kan det göra att man blir sämre på en position? Ja, men kanske inte när det är den typen av position. Nej. När du kan spela på båda kanterna. Det är ju ändå en fördel, tror jag. Alltså att du kan flytta över till vänster trots att du är högerfotad. Det ser jag bara som en fördel just på den positionen. Ja. Verkligen. Nej, men AIK hade det ju kämpigt där i första halvlek, men blir ju bättre i andra halvlek. Omar Faraj lyfter han fram och han tar ju kliv. Sen finns det ju att jobba på. Ja, verkligen. Han gör väl assisten till målet. Ja, jättefint. Det var ju lite, när AIK väl, de knackade ju förbi den där man-man-pressen ibland. Och så kom de rättvända med fart mot backlinjen. Men då var det mycket slarv. Tajar var slarvig, ja, Faraj var lite slarvig. Pittas tar ju löpningar hela tiden. Den passningen får man inte slarva med. Och sen måste man ju hylla Modesto. Vilken avslutare han är. Ja, hur många mål gjorde han inte i kuppen? Ja, men fyra tror jag. Ja, och ytterligare här. Och han är klinisk. Jag lägger honom till min lista över spelare som alltid gör mål tillsammans med Rodri och McTominay och de här. Modesto, alltid mål. Ja, jag alltid mål. Ja. Men slutade på fyra. Jag har ju sett nio av de här fyra. Nej, konstigt det där. Men jag tycker fortfarande att AIK har... Det är en utmaning för Henning Berg och AIK speluppbyggnaden. Alltså att när du har en backlinje, nu ska jag inte visa för mycket igen, men att om du har typ två innermittfältare, nu ser man inte. Men nu har du ingen kakburk, så det blir svårt. Jo, men det går. Men att när du har bollen i backlinjen, det jag tycker problemet är att när du passar för mycket i sidled, alltså du går från ena mittbacken
till andra mittbacken, till ytterbacken. Mm. Att det går sidled, sidled, sidled. Det gör att det pressande laget kan fortsätta försvara framåt. Ja, verkligen. Mm. Du måste, för det värsta du vet när du pressar högt, det är att du springer framåt. Och sen måste du göra en riktningsförändring bakåt. Att du måste komma med något motmedel när du möter ett lag som pressar högt. Mm. Och där tycker jag fortfarande att backlinjen tenderar för mycket att passa närmsta spelare, nästa spelare, som gör att motståndaren kan bara trycka framåt, fortsätta springa framåt och pressa. Och där hade AIK lite problem igår. Mm. Och det slutar ofta då med en längre boll, och så blir det en duell, och så vinner Västerås den, och så kommer de ut med bollen och kan gå på ny attack. Så, och jag tror inte att det här är... Jag tror att det var lite att det var en stor match, alltså. Ja, jag såg det. Men så där var det mot Norrköping förra också. De vågade inte riktigt trä in dem, och sen var ju centrala mittfältet svaga också, tycker jag. Celina och Saletos hade ingen jättebra dag på jobbet. Sen har han ganska hög lägsta nivå, men man förväntar sig väldigt mycket av honom. Och Celina var jävligt slarvig, alltså. Oj, vad. Så bort mycket boll. Bollar. Så bort väldigt mycket bollar. Så att de ryckte upp sig andra halvlek, ska sägas, men jag håller med dig, väldigt mycket sidled. Ja, och det är därför jag tycker det är bättre att därför återigen vikten med mått. Med måten med bra fötter. Yeah. Att du passar hem bollen till måten istället för att gå i sidled. Att du får en vinkel i passningen. Helst framåt såklart. Men hellre bakåt än bara gå i sidled. För det här är inte det första laget. Eller det här är inte det sista laget som kommer pressa AIK. Men jag tycker Nordfeldt har bra fötter. Ja, nej, men absolut. De kan absolut. Det, men sätt bak bollen på honom då. Istället för men det kändes som att vad de försökte göra lite med rycka med pressen neråt. Sen skickade Nordfeldt väldigt mycket långt för att försöka träffa modeller. Och där är de ju där blev de lite uppkäkade. Ja, där är Västerås bra. Ja, de är ju det. Det var det som var jobbigt. Ja, och så, men som du säger, väldigt imponerad av VSKs insats. Ja, nej, men där kommer det ju poäng under året, om de bara fortsätter på inslagen väg. Men de behöver väl bli lite spetsigare. Vi tittar lite tifon igen. Ja. Var var vi? Norrköping, tror jag. Norrköping släppte vi. Eller Bayern kanske. Jag minns inte vilket som... Vi ska till Gais. Härligt. Som bara hade 8000. Jag ska inte kritisera publiksiffror och så. Men det gjorde du precis. Ja. Men, jag vet inte vad man ska förvänta nej, sig. Nej, men, kanske inte. Nej. Men jag tror det skulle vara fler. Alltså då... Svenskans första segrare. Ja, jag bryr mig inte. Så det var dumt om jag tog upp det. Verkligen. Jag ber om ursäkt. Ja, det är lugnt. Men här har vi i alla fall några Gais-gubbar på plats. Det var väl fint. Allsvenskans första seger, det känner jag inte till. Men de vann alltså 1924. Okej. Okay. Rimligt. Mm. I en kurbitsram. Ja, bra budskap med tanke på att Allsvenskan var starka där. Firar, de där åren i början. Firar, ja, det var väl innan Allsvenskan. Ja, fan seger. Ja. Men det är ju seger. 3-3. Ja. Ja, men kul med tanke på att Allsvenskan firar 100 år i år. Just det. Mm. Minner man inte i år då? Men inte sista segern. Nu får vi se. Det är sista gången vi spelar Allsvenskan. Nej. Vi kliver vidare. Vad har vi här då? Är det Mjällby? Ja. Axel Bengtsson, stolt Arlevi. Jag trodde det var påven. Jag trodde också det var påven. Ja, är det Axel? Jag antar det. Ja. Honom har vi inte koll på, men antar att men där han grundade väl klubben 1939 då? Det är bra på borta premiär. De levererar bra korrar. Ja, det gör de verkligen, stolta korrar. Men det gör de alltså, ja. Förra året många av hög kvalitet, och det här är ju snyggt. Alltså snyggt borta tifo. Absolut. Absolut. Ja, jättesnyggt. Här är med bra grejer där. Bravo. Malmö då. Ballong. Ja, starkt. Jag gillar ju ballonger. Jag tycker det är alldeles för få ballonger på de svenska läktarna. Ja, jag såg, får bara fråga. Jag gillar ballonger. Jag ballonger och paraplyn. Alltså, paraplyn? Ja, det är livsfarligt. Paraply? Varför ska det vara paraply för? Det är ju snyggt. Tycker du? Ja. Alldeles sett. Alltså, att alla har... Nej, inte alla. ...synkade paraply. Nej, men alltså... Okej. Okay. Jag har inte sett i Sydamerika. Vet inte. Kanske. I Allsvenskan har jag aldrig sett i alla fall. Jo, det har... Det känns lite Broadway. Det har hänt. Ja. Men ballonger är snyggt. Det är bra. Jag tycker alla att liksom bara att man anstränger sig till borta tifo, det är hatten av. Måste jag säga. Himmelsblå dominans. Nej, men för jag såg någon på X som hånade ballongtifo. Det här tycker jag är intressant. Finns det en allmän åsikt om att det är fånigt med ballonger? Vet inte. Nej. Jag tycker också att det ser festligt ut. Ja, det är klart att det är ju en barnleksak. Men det ser ju härligt ut tycker jag. Verkligen. Det är inga...
negativ. Otroligt jobb. Är det någon som står och blåser upp dem där eller är det heliummaskiner tror vi? Alltså, ja, precis. Det hade man ju kunnat, ifall det är helium så kan man ju släppa dem sen på ett härligt sätt. Precis, och det var det nog då inte då. Då är det några tappra själar som har fått jobba. Just det, Almgren, lungorna. Ja, verkligen. Starkt. Vad kul att de hade dem i snören, hade jag. Alltså som riktigt sån på Tivoli. Ja, precis. Det hade varit härligt. Ja, verkligen. Och vi har Djurgården också kanske. Ja, Blue Saints. Ja, nej. Halsduk eller? Mm. Snyggt. Är det göteborgare som står ovanför där? Det är det va? Med halsduken, ja. Nej. Ja. Du ser ju att de är blåvita. Eller? Nej, jag gör det. Nej, du gör ju inte. Nej, jag väntar fortfarande på en synoperation. Ja. Men det är en snygg halsduk då, som Djurgården håller upp. Vi är inga änglar, Blue Saints, Djurgården. Djurgårdens idrottsförening. Bra uppslutning där nere. Mm. Men ingen Fabbe. Ingen Fabbe. Är cupfinalen då? Tyvärr match samma dag. Mm. Oj då. Borta mot Sirius. Ja. Sirius Peter Oliver har träning då. Ja, precis. Då är det Uppsala igen då när det vankas viktig fotboll. Var det allt? Nej, jag har mer att ge. Vi är gulsvarta häcken. Det är ni. Mm. Och ja. Svagt. Ja. Vilka tunna papper. Måste ju såga något också. Ja, nej, det här är ju... Ja. Ingenting, va? Smörpapper. Mm. Det är som om de ska vika lakan eller något. De här utdragen. Nej. Mm. De var det allt? Får tid för väg? Hörrni, ja. Vi har inte så lång tid kvar. Men vi har en sista gäst faktiskt. Trevligt. Mm. Det är väldigt intressant. Nu ska vi reta upp folk där. Mm. För det är någon som är bra på att reta upp folk. Mm. Nu kliver hon in här. Premiäromgången är spelad. Allsvenska 2024 är igång. Folket strömmar till de allsvenska arenorna. Och så även vår favoritinfluencer Hanna Friberg som återigen retar upp supportrar igen. Allt är alltså precis som vanligt. Det. Alltså det är precis som vanligt. Ja, det är helt underbart. Och jag älskar ju när supportrar, eller ja, när supportrar blir irriterade. Ja, det gör det. Ja, jag tycker det är jättekul. Ja. På löjliga saker. Ja. För nu har du varit ute och ja, vevat igen kan man säga. Ja, men nu har jag varit på ditt lilla sätt. Ja, exakt. Nu har jag varit på Bayern-match. Då, och yes. Folk blev lite irriterade över det. Ja, hur irriterade har folk blivit? Alltså, faktiskt nästan lika irriterade som sist när jag filmade i klacken på en då Djurgårdsmatch. Så att, och den här gången så var det nästan lite så... Alltså jag kan ju tycka när folk skriver i liksom... På Instagram eller på forum. Att det gör inte mig så mycket. Man är ändå van som influencer att man får liksom meddelanden och sånt. Men det kom ju faktiskt fram en kvinna på matchen. Också en tjej, vilket var lite liksom förvånande. Mm. Som var väldigt hotfull och liksom så. Du borde inte vara här, du är en förrädare. Oj. Du hejar inte ens på det här laget. Och liksom alla vände sig om då. Mm. Och kollade på mig. Och jag bara kände så. Jag är bara här och kollar på fotboll. Liksom. No hard feelings. Så det var ändå lite... Du var inte sugen på det. Jag är där jag vill. Försvinner min åsyn. Ja, men alltså jag är inte den som är den. Jag är nog ganska liksom så. Försöker le och vara lite så trevlig. Mm. Det var lite obehagligt. Men, var det bara en individ som klev fram? Det var bara en. Mm. Ja. Men det var ändå så. Man är inte van att man... Nej. Att någon faktiskt säger det till en. Nej. Så face to face. Man är van att det kanske skrivs liksom på... Mm. På Instagram, typ. Men hade du tänkt att det skulle kunna bli så här? För du har ju då varit i Djurgårdsklacken tidigare. Mm. Och då blev det irriterat. Det var väl mot Hammarby, va? Ja, det var det. Det var det. Hammarby vann då. Och det var sur stämning på läktarna. Och så kliver du över till andra sidan. Ja. Kände du så här på förhand att... Eller tänkte du så här... Nu kommer folk bli... Nu blir Hammarbyarna glada här att jag har gått över till rätt sida och att djurgårdarna blir arga. Eller hur tänkte du det? Alltså jag visste ju att någon skulle säga någonting, men jag trodde inte det skulle bli... För nu var jag ju liksom inte i klacken. Nej. Så... För jag tänkte så här, jag kanske inte bara inte ska gå till klacken. Jag kanske bara ska sitta på läktaren och kolla fotboll. Precis. Så jag tänkte ändå lite... Men jag visste att någon skulle skriva, men inte att det skulle bli samma grej som sist. Nej. Fanns det en jag vill bara säga det, jag är på din sida i det här. Mm. Men finns det en dimension av att du vill provocera när du ändå... Nej, du klipper på dig en Bayern-halsduk. Ja, men det är för, det känner att du måste ju göra om jag liksom nu ska gå på Bayern. Och jag gick med alltså väldigt så här, supportrar som hejar på Bayern. Då vill man ju ändå så... Alltså jag tänkte liksom att det är en del av upplevelsen, en del av grejen. Vi körde ju liksom, vi sågs klockan 9 på morgonen. Det var liksom uppladdning inför matchen. Vi gick den här... Marschen. Så att då, alltså, så jag funkar lite så överlag. Om jag liksom åker till
Nashville, vilket jag var då i höstas, då gör jag en country-spellista och lyssnar liksom på Nashville och laddar upp inför det, även om jag kanske inte liksom brinner för countrymusik. Men jag funkar lite så som person. Jag tycker det är kul och om jag ska göra någonting, ja, då vill jag gå all in. Ja, men fotboll är ju så mycket mer än 90 minuter. Ja! Kring som är ju själva grejen. Ja, 100%. Jag skulle aldrig kolla på fotboll på tvn hemma liksom. Utan det är ju hela upplevelsen att så här. Men att du inte fick avsmak från senast. Sen är det ju som så att du kliver ju över det värsta man kan göra i supportervärlden. Att byta lag. Ja. Sen måste man väl säga att du kanske inte var så mycket djurgårdare förra gången. Nej, men jag skulle väl säga du att testade jag, fram. Nej, men det är lite som att säga, jag tänker att sportreporter, de hejar väl inte riktigt på. De får inte heja på någon, va? De har heller inte alls. Tror du vi hejar på någon lag? Nej, men ni. Jag tänker typ såhär, de på. Ja, alltså, så. Och då tänker jag att jag är lite samma sak där. Hejar inte riktigt på någon, utan. Jag går och kollar på lite alla möjliga matcher liksom. Ja. Men tycker du att det är kul också? Eller, alltså... Ja, jag tycker det är så, alltså, eller själv att gå på match. Ja. Jag tycker det är hur kul som helst. Ja, vad roligt. Just när man, som, så här, jag skulle inte gå med en tjejkompis och bara så här, för att se matchen. Nej. Utan jag tycker hela allting runt omkring. Och att liksom gå. Och sen vill man vill ju också heja på något lag när man går dit. Så att man har, det är tråkigt att sitta så. Men jag hejar verkligen på något. Utan man vill ändå ha någon som man hejar på. Så det blir liksom lite härlig stämning. Har du fått några positiva meddelanden? Är det någon som har liksom sagt, vad kul att du är i Hammarby nu? Ja. Det är jättemånga som är så här, välkommen till Bayern nu. Nu kör vi. Men då försöker jag vara så här, jag vet inte om jag är. Tack men nej. Vi behöver inte alltså, labla mig någonstans, nej, känner jag. Jag kan väl liksom vara lite flytande. Ja, men verkligen. Så jag antar att det blir AIK nästa gång. Då. Ja. Det blir svart. Nu kan ni få gå. Ja, du har ju det. Det här är perfekt. Ja, men Robin sa det igår. Lika mycket som dig, tror jag. Ja. Robin saknar AIK-kompisar. Ja. Och då kanske ni två ska gå på en match då. Och då tror jag att inte folk kommer komma fram och vara så arga heller. Nej, det är bra. Nej. Hoppas det. Men i högen av hot och hat och kvinnor som kommer fram och är direkt otrevliga. Mm. Har du förståelse för jag tycker det är en intressant grej det här som du ställer till med. Mm. För det blottlägger på något sätt att folk tycker att det här ska vara på ett visst sätt. Mm. Har du förståelse för att man vill ha saker på ett visst sätt? Till viss del. Jag kan tycka lite så. Det är ju som att säga att så här, nu kommer Taylor Swift till Sverige och ska ha en konsert. Mm. Och då får bara hardcore Taylor Swift-fans gå på den konserten. Mm. Och det blir ju konstigt. Så att så här, jag tycker att det är lite väl hårt. Alltså det är lite det väl jag ska vara på. Sen kan jag absolut förstå kritiken jag fick sist med då i klacken att så här, ja, men okej, jag kanske inte behöver stå där. Nej. Även om jag försökte hänga med och sjunga ramsor liksom så förstår jag ändå liksom kanske den grejen. Så att precis som kanske om Taylor Swift kommer till Sverige, så då kanske inte jag behöver köpa en meet and greet-biljett om jag inte bryr mig så mycket om Taylor Swift, utan kanske man kan låta. Men det är ju också så här, för att vi stoltserar ju över att allsvenskan växer, att det kommer mer och mer publik, då får man ju räkna med sånt här. Det är ju så. Men det är ju så många faktiskt som skriver och säger att så här, gud, jag blir så taggad på att gå på fotboll också, jag skulle också vilja göra det, så att det känns ju ändå som att många ändå har fått upp ögonen för fotboll. Alltså många tjejer då främst. Vilket jag tycker är superkul. Ja, och vi har ju en så kallad influencer-loge nu också på Friends. Där ju Sanna Gedetti då sitter tillsammans med Rosanna som har varit här. Och så gjorde ju Bianca halvt bejublad debut också på en AIK-match. Det var ju lite tudelat där på olika håll och kanter. Så det är ju irriterat och frustrerat bland vissa. Medan andra uppskattar det. Så det är väl som allt annat att det är i delade meningar. Mm. Men jag vill att folk ser sig själva i spegeln. Framförallt, du fick ju skit för att du filmade på Djurgårdens eller se själva i spegeln. Jag har sett så mycket kompisar som hänger i klacken som har filmat sig själva. Det är inte totalt mobilförbud där. Alltså, det kanske är det, men det är inte alla som håller det. Nej. Jag säga. Och det blir absolut inte de här reaktionerna alltid. Så att, men det var väl lite för att jag också att det var dålig stämning när Djurgården låg under. Jag tror det var det som kanske var. Med budskapet kanske. Ja, jag tror det var det som var just det. Ja, jag tycker det nog att du kom fram till det bra att man kanske inte ska stå på kortsidan. Mm. Det tror jag ändå är en bra. Alltså, står man där, då ska man ha för avsikt att sjunga och supporta. Men du var ju där för att ta del av upplevelsen. Och då är det alldeles perfekt att sitta på långsidan. Mm. Eller hur? Mm. Exakt. Nu har du tappat Hanna här från Djurgården. Nu tappar ni åskådare. Hur ska du få tillbaka henne? Ja, men först låter jag väl Robin ta med henne på AIK-match. Uh-huh. Och sen får vi utvärdera därefter. Uh-huh.
och se vad jag trivs bäst, helt enkelt. Exakt. Men vad tycker du om inravningen då på Tele 2 och Hammarby och stämningen? Nej, det var jättebra stämning och de vann ju med, så det var ju skitkul. Ja. Så det var jätteroligt. Viktigt med många mål. Ja, men det är ju kul, eller är det, om det är viktigt. Ja, jag tycker det. Liksom. Ja, men det blir roligare. Ja. Så att, ja, det var toppen. Mm. Härligt. Mm. Bra, vi ska ju runda av, men det var viktigt för oss att du fick komma hit och ge din syn på saker. Nej, men än en gång, det är inte sista gången. Nej, utan nu är ju här nästa del i AIK då. Ja, landslaget, är det något som lockar att kolla in? Jo, men absolut. Ja. Det tycker jag. Ja, när det var för några år sedan, jag vet inte om det var VM eller EM eller vad det var, då var jag ju faktiskt på, då var det många utserveringar här i Stockholm som visade matcherna. Mm. Då var vi och kollade på typ varje match. Så det är också kul, alltså en kul upplevelse. Men jag skulle sagt inte kolla på tvn hemma själv. Nej, utan man vill ju vara med i gemenskapen. Har du satt in lite i vilka som spelar? Har du koll på någon spelare eller så? Eller är det nästa steg, känner du? I landslaget? Nej, men i Hammarby till exempel. I Hammarby? Ja, men jag vet en spelare i Hammarby. Ja. Ja, men det då? Men det är en kompis, han heter Anton. Ah, okej. Okay. Mm. Så det är det. Mm. Det är han jag har koll på i laget. Ja. Det är ju men jag skulle säga att jag vet typ en spelare i varje lag. Ja, i AIK vet jag John Guretti. Han spelar ju inte så mycket, men snart så. Men, och Djurgården vet jag, vad heter han? Edvardsson. Ja, han har lämnat. Okej, han är inte kvar. Det är du och Bosse Andersson som kallar honom för Edvardsson. Edvardsson. Men du måste ha koll på en till, en landslagsspelare som har kommit hem nu, stilig herre. Ja, Ekdal. Ja, precis. Så det, men jag har ändå lite, koll. Verkligen. Så Gedette då, men då gör det ju, blir inte influencer-logen då, utan det blir med Robin då. Ja, men jag har faktiskt varit i influencer-logen. Ja, du har redan klar. Du är redan klar där. Inte lika kul, man vill ju komma nära, eller? Ja, men faktiskt, det är mycket roligt att sitta närmare. Helt för jag bara tänker på vem Anton menar. Kralj? Nej? Ja, exakt. Ja. Bra, sen Fabbe. Men jag kommer inte på. Sen när jag sa det så kommer jag på. Jag förstår att det inte är nödvändigtvis din mening med det här. Men jag skulle säga att du är en av fotbollssveriges mest intressanta människor här. Det är ett tecken i tiden. Ja, ja, verkligen. Av enorma mått. Ja, det är väldigt intressant. Det gör mig glad. Stå stark i stormen. Ja, men det ska jag. Vi stöttar dig. Tack för att du ville komma hit. Tack Robin, tack Fabbe. Vilken härlig morgon vi har haft. Verkligen. Ja, men det tycker jag. Ja. Och tack till alla er som har tittat och lyssnat. Vi är såklart tillbaka imorgon igen 07.00. Vi ses då. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. Adidas, you got this. Thank you.